Men jag tänker nu att eftersom jag har en podd som heter Haveristerna, jag har också två stycken poddkollegor som heter Henrik och Axel som sitter här liksom bakom kameran ute i trädgården, så tänkte jag att jag skulle ropa in dem. Axel och Henrik! Kom! Så ska vi förhoppningsvis lyckas göra ett litet poddavsnitt och kanske också prata med några av de här typerna. Ni får nog ta in stolar tror jag om ni vill sitta. Ja, det vore kul att sitta. Det är Ja. ingen som ser mig nu, men jag vet inte om de hör mig heller. Nej, det gör de nog inte. Men om jag sätter mig längst in Ja, men då? det kan ni göra. Skulle man vilja typ ringa och störa oss, vilket jag uppmuntrar för all del. Man kan mejla, nu får du flytta på rumpan lite. Man kan mejla Du till tar in en hej. stol. Lugna ner dig. Men du får inte sitta i vägen för den här Vänta, som jag men jag försöker ska gå läsa. och hämta något. Man kan mejla saker till hej@bordtv.se. Det här numret stämmer inte fick jag precis höra. Så att man kan ringa in också så kommer vi att svara. Vi har en telefon här så vi kommer svara och prata med er i direktsändning. Men då kan man ringa på 073 774 6512. Så kan man ringa och prata med oss. Nu kommer de här. Jag vet inte alls om Ja, ni... okej, jag ska bara hämta en bärs. Har du en bärs? Nej, Vill du ha en bärs? jag tar gärna en öl, tack. Ja. Så jävla orutinerat. Jag har ju liksom två stycken här. Men du har ju suttit här inne och döda mig. babblat en hund också. Jag fick en öl här, så att du har fått den va? Jag tar fram en extra utifall vi... Jag kommer ju bli kissnödig, det förstår ni va? Du kanske ska sitta ytterst då, Henrik? Ja, kan inte du sätta dig här då? Ja, okej, jag kan sitta ytterst. Det ska vara på det här jävla sättet. Henrik har alltså eftersom Henrik och Axel båda är 40 plus och så lite har vi gamla och dålig slitna blåsa. så har de både dålig blåsa. Jag har försökt skicka dem till prostatadoktorn ett antal gånger, men de vägrar. Det här är ju någonting som... Jag har pennan där, så kan ni skriva om numret så det blir där. Jag fixar det. Här har du Det här är en fråga som Make Equal borde ha med i sitt set av kort egentligen. Är du 40 plus och är du 40, nej, är du 40 plus och kissnödig och har du varit hos doktorn med din prostata? Det skulle ju kunna göra faktiskt skillnad för män i Sverige. Men det kanske är för mycket begärt. Oj, kolla kameramannen såg helt jättebrydd ut helt plötsligt. Har du varit och kollat prostatan? Nej, jag har inte det. Nej, du har inte. Nej, långt precis. över 40 plus. Ja, nu är det. Men det är bra, du är man ska inte belasta sjukvården om man inte har några besvär. Nej. Men du springer å andra sidan inte och kissar varje kvart som Henrik gör. Nej, det är det. Lika mycket öl som han heller. Nej, det är för sig en det är poäng. Också Det är en poäng. poäng. Det kanske är någon sorts alkoholistdoktor du borde träffa istället Det för är en... mycket, vi har haft en sån tidigare idag. Jag tänker bara gå och kolla efter mitt snus. Du ska inte kissa. Jag kan ta mitt snus här. Passa på att kissa, Henrik. Jag har ju... Varför är han så här? Ja, jag går och hämtar mitt snus så länge då. Alltså jag... Ja. Jag förstår inte det här. Det är ju jag som har diagnostiserat med damp i det här sällskapet. Det är jag som ska vara så oorganiserad. Ja, okay. Jag är extremt organiserad. Jag har alltid min väska här. Det är... Nu ska vi se om jag ska Nu är det så här. Jag kommer tillbaka. Och snusade vi här. Tar jag det. Toppen. Jag är så jävla trött på att prata om Joakim. Alltså jag är så här. Jag är men jättetrött du på att vi inte ska prata mer om Joakim. Nej, jag vet. Men jag vill bara säga det. Jag vill bara säga att det känns så skönt att vara klar med den biten. Vi är inte helt klara. Vi men du kan visa det här, i och för sig. Det här är alltså telefonnumret som man kan ringa om man vill prata med oss. Vi har nämligen en telefon som ligger precis här som man kan ringa in till. Yes. Så. Jag har även tweetat om det här så att om ni verkligen, verkligen inte vågar ringa så kan ni också skriva till mig på Twitter. Bra! Mm. Axel, ska du förklara vilka vi är? Min är lite lös. Okej. Nu har jag min i näsan. Ja. Nu gick ju min visserligen upp, men jag kan väl prata så här så länge. Du får lösa det på något sätt. Ja, jag får lösa det på något sätt. Jag hoppas att ni hör mig hyfsat. Axel, ska du presentera varför vi sitter och svamlar här? Ja, för er som inte vet vilka vi är, eller varför vi sitter här tillsammans. Jag heter Axel, Myra heter Myra, Henrik heter Henrik. Och vi gör tillsammans en podcast som heter Haveristerna.
Den kan man lyssna på. På Spotify till exempel. Och det är därför vi är här idag. Vi ska göra någon typ av miniavsnitt. Vi säger miniavsnitt, men vi har typ en timme. Anledningen till det är att våra avsnitt är oftast 2 timmar långa, för att vi kan inte hålla käften. Och det är en podcast främst om olika typer av oförrättare. Mm. Och oförrättarna är många. Tavlan, var är den? Kan vi ställa den så den syns i bild? Jag vet inte, men vi kan göra så här. Vi kan hålla upp den en stund. Ja, du kan hålla den en stund, okej. Okay. Kan hålla den en stund, ser lite dum ut. Men ska vi kanske börja med att faktiskt berätta vad vi sysslar med för alla nytillkomna? Absolut, jag jobbar med IT. Du jobbar med IT. Toppen. Mm. Ja, ta det. Jag håller på att titta där. Du håller på att twittra. Är det Facebook? Är jag? Ja, men Henrik, man kan Henrik ringa in och tycka att det är lite tråkig stämning. Oj. Om man gör så här, sitter och svarar folk på Facebook under livesändning. Men det är det som är poängen med att vi har liksom kontaktmetoder. Det är att jag ska kunna live, liksom live på flera nivåer, Henrik. Du förstår inte det här för att du är 40 plus. Ja, det här är någonting som yngre generationen håller på med. Yes! Henrik Johansson heter jag. Till vardags jobbar jag som facklig ombudsman. Har varit med och grundat Interrasismen. För er som har varit med och tittat under dagen eller sett det här i efterhand, så har jag också varit med på IRM. Men det här är alltså min andra sysselsättning, förutom att jobba och allt det där med livet. Massa jävla djur och en båt som aldrig funkar. Och båten funkar jättebra, mind you. Det är ju fan jättebra. Första gången. Jag har... Åh gud, jag blir så arg. Den hur kan du bli arg över båten? Ja, men den är bra. Helt Myra, sjukt. Berätta om dig själv. Jaha, jag heter Myra. Precis som Axel sa, jag är... jag tycker om att bråka med folk på internet. Och sen tycker jag om att skriva saker. Jag tycker om att föreläsa om saker. Normalt så är jag kulturskribent. Och jag är föreläsare. Jag skriver och föreläser mycket om typ internetkultur, om sexualpolitik. Kanske främst porr, vilket jag har råkat halka in på bananskal senaste åren. Och också en del antifascism. Jag var också tidigare aktiv i Interrasismen. Så att det är liksom en liten så här, jag vet inte vad man ska säga, liksom arbetsfest här, tyvärr. Mm. Axel har aldrig haft med Interrasismen att göra, jag vill understryka det. Men framförallt, varför gör vi haveristerna? Vad är... Pengar. Pengar, är det pengar? Ja. Bli patrons. Nej, men det jag vet inte, det är väl ganska marginellt roligt att spela in. Ibland. Det började med att vi tre satt på Skype på fredagar och lördagar, drack sprit och pratade om alla människor som är dumma i huvudet i världen. Då var det väl mest Ingrid Carlqvist, Daniel Konrad Frändelöv, Sverigedemokraterna och så vidare och så vidare. Lady Damer och Råsapor är hennes diskussionsgrupp. Det är ju det som är så fantastiskt med verkligheten är ju, och andra människor, är att det finns idioter precis överallt. Mm. Och de värsta idioterna är ju de man tycker lika som. För att de förstör för en. Mm. Precis. Och sen så finns det ju idioterna som inte tycker som en själv och som har fel om allt annat också. Så det finns mycket att prata om. Och då kom Myra på att eftersom vi tycker att det är så himla kul att sitta här och vara fulla och snacka skit om folk, då skulle det säkert finnas andra som tyckte att det var roligt att lyssna på. Mm. Och så föddes haveristerna för strax över 2 år sedan. Jag tänkte ju faktiskt starta en blogg först. Och sen så insåg jag att det var år 2017-18. Och att alla har slutat blogga och poddar istället. Men nu har du en blogg också. Ja, nu har jag en blogg. Men den är mest ett arkiv för skit. Jag har skrivit i sociala medier. För att jag skriver så mycket dumheter. Vad gör vi haveristerna då? Ja, men vi gör väl det. Det är det vi gör. Ni ska få ett smakprov på vad vi gör. Vi diskuterar current events. Vi leker korkade lekar. Och framförallt ha högläsningar. Aha. Axel. Ja. Mm. Högläsningar, ja. Och Axel, för er som inte känner till oss, är en fena på högläsning. Och framförallt korrigera folk som skriver fel. Det är för att jag är lärarson. Mm. Ja. Så om jag inte stavade rätt och artikulerade ordentligt, då blev jag sönderslagen. Ja. Så hårt liv. Men ska vi börja med dagens högläsning? För när ni ser det här, eller om ni tittar live nu, så kan ni inte ha undgått
den artikel som har varit dagens samtalsämne? Jag har undgått den. Har du undgått den? Jo, men det är för att vi specifikt har sagt till dig att inte läsa den. Så att vi ska få first react från dig. Så vad säger du? Ja, nej, men visst, ja, jag kan ta på mobilen. Ja, ta på mobilen. Jag vet inte vad min mobil är. Jo, jag vet vad den är. Ja. Jag vet kanske vad den är. Ja, bra. Nej, jag vet inte vad den är. Hur ska du lösa det här? Nej, jag vet inte. Ja. Ska du läsa på min mobil? Nej, men jag har... Nej. Det här är en Kindle, det är inte en mobil. Jag säger det, här är ju helt orimligt. Att jag är den enda av er som är diagnostiserad med DAMP. Och det är ni som inte liksom har någonting redo. Ja, men jag får ta fram någon annan mobil. Ja, jag får lösa absolut. Det här. Ja, men du kan ta min. Vänta då. Ja, fast det kan jag ju inte. Jo. Den får ta min, för texten ligger där. Jag trodde du skulle ha den på din data, Henrik. Ja, men det är, bara, det är bara att öppna artikeln, jag förstår inte. Här har du, Axel. Ja. I sin helhet. Mm, du läser den inte från källan. Källan är alltså Göteborgs. Var lite ja, okej. Okay. Men källan är Göteborgsposten. Vad heter hon som har skrivit det där? Det kommer i slutet. Ja. Kajsa Dovstrand tror jag hon heter. Men... Vi kan i och för sig dra lite bakgrund på henne. Har du någon bakgrund på henne? Bakgrunden på henne är att hon kallar sig, hon är läkare, kallar sig för liberal. Och hon kommer också att sommarjobba som ledarskribent åt Expressen. Vilket kommer att bli lite roligare när ni har hört den här texten. Eller lite värre. Jag såg på Twitter att de skröt om att de hade toppat laget med henne och någon till. Mm. Mm, precis. Och ni kommer att vara arga på det snart. Jag är försiktigt positiv. Ja, men det låter ju bra. Ledarskribent på Expressen, liberal. Hon har gjort någon grej åt Timbro också. Så, ja. Ständigt detta Timbro. Dumskallarnas sammansvärjning. Ja, vi kör. Jimmy Moment kallar min bekante. Ögonblicket när man slås av tanken. Nästa gång röstar jag på Jimmy. Min bekant är inte rasist och väljer inte ens Sverigedemokraternas valsedel på valdagen. Uttrycket är lite skämtsamt menat, men sätter fingret på den förbjudna känsla många moderna svenskar drabbas av då och då. Känslan av att Sverige har förändrats. Att landet man växte upp i inte längre finns kvar. Du känner redan nu att det här kommer att bli... Ja, men det här är så extremt dumt. Det kommer komma en liten pastad version om att man här loggar du in. Ja, du läser redan dina fjärde. Men det här är ju, alla som pratar om sånt här, det är så här... Ja, jag minns när jag var barn, då hade folk polio. Det var bättre förr. Ja. Det är alltid det här jävla gnället. Men jag tror ju att... Jag har inte sett början, men jag vet att ni, jag hörde någonting om Bullerbyn. Och det är väl liksom standard att man längtar tillbaka till ett Bullerbyn Sverige som inte har funnits. Men det här blir faktiskt dummare än så, ja, kan jag säga. Vi får se hur dumt det blir. Det är en mörk, kall novemberkväll i Gävle. Bakom sjukhuset ligger miljonprogramsområdet Sätra, där läkarstudenter inkvarteras under praktikveckorna. Jag pulsar genom snön med min tunga väska på jakt efter lite mat att köpa. Till slut hittar jag en butik med skyltar på arabiska utanför. Inuti är köttet märkt halal på både arabiska och svenska. I frysdisken finns hela smådjur och på hyllorna står enorma förpackningar med linser. Det låter ju jättebra. Jag har en kommentar på det här. Ja? Hela smådjur. Vad är ett helt typ smådjur? Typ som en kyckling. Ja, men hela smådjur låter ju som att det här skulle vara någon sorts... Typ, här är det som här har vi hittat någon sorts roadkill som vi har slängt in bara för att... Ja, men bara liksom, skifflar upp från gatorna. Ja, men det är som invandrare som odlar potatis liksom i parketten och sen så plockar de upp roadkill och så Smådjur. En kyckling är ett smådjur. Vad äter man annars för smådjur? Jag vet inte, det typ enda jag marsvin, tänker mig, jag tänker mig att det ligger en ekorre, en helt frusen ekorre, vaken förpackad. Ja, men marsvin äter man ju faktiskt, men jag tror inte man får sälja det. Ja, marsvin är ju matdjur. Det är helt sinnessjukt, de är jättesöta. Ja. Men kossor är också jättesöta. Jo, jag vet. Men de är inte så här. Jag behöver aldrig prata de om är det tråkiga igen, för jag ska äta det sen. Ja. Ja, bra. Ja, ska vi se hur den här... Golgata-vandringen i den utrikeska butiken går. Mm. Så, längst in hittar jag till sist något att handla. Ett paket snabbmakaroner. Fy fan, vilket torftigt liv att vara liksom student och äta snabbmakaroner som ett jävla djur. De inlagda grönsakerna på hyllan intill får duga som tillbehör. Mannen i kassan bemöter mig vänligt och en smula förvånat.
Varför är han förvånad? Varför köper man snabbmakaroner och inlagda grönsaker? Men det här är ju också... Jävla konstig grej. Det är framförallt, det här är ju en person som har rösträtt och som har klarat av att bli läkare. Men som ändå inte har framförhållning nog att ha någon typ av mat hemma. Liksom. Eller typ förstå... Behöver ju ha en god man istället för rösträtt. Ja, men eller att förstå att så här... Om du inte vill ha några konstiga inlagda grönsaker, så köp inte konstiga inlagda grönsaker. Jag fattar inte. Det är så här, men köp makaroner och ät dem med ketchup som en vanlig jävla student. Jag förstår inte problemet. Köp ett sånt där djur. Bara släng in det i mikron. Jag vet, så... Men man har väl mat hemma? Vad fan är det? Men å andra sidan så måste jag ju ändå säga att det är föredömligt svenskt att vara helt jävla värdelös på att laga mat. Ja. Speciellt när man studerar. Så att, okej. Okay. Ja. Mannen i kassan bemöter mig vänligt och en smula förvånat. Jag betalar kontant. Det är kolossalt rafflande det här alltså. Mm. Ut i kylan igen letar jag mig fram till rätt landstingslägenhet. Med mycket vilja får jag upp locket till grönsakerna. De visade sig vara fermenterade och tyvärr helt oätliga. Makaronerna blir min enda kvällsmat. Åh nej. Va? Det är det här det, gruppvåldtäkter. Det är det som är anledningen till att vi måste sluta ta in invandrare. Alltså. Det är ju text kvar här, men jag har än så länge ser jag inte poängen i den här texten. Nej, men det kommer du inte heller göra. Men om du bara fortsätter så blir det bättre. Mm. Eller sämre. Jag är i Sverige. Ett Sverige som inte känns svenskt. För att hon hittade äckliga inlagda grönsaker. För att hon specifikt gick till en arabisk butik med arabisk... Men handla inte där då! Gå hem och svält! Så, ja, jag kommer, vi kan ta det sen. Men, jag är i Sverige, ett Sverige som inte känns svenskt. Och jag gillar det inte. Jimmy moment, som min bekant skulle säga. Hatar hennes bekanta också. På den tiden samlade jag in pengar till pappers... Åh, du är så jävla duktig! På den tiden samlade jag in pengar till papperslösa flyktingar. Jag minns den somaliska kvinnan jämngammal med mig som flydde med sin dotter undan könsstympning. Jag är glad och stolt över att ha hjälpt henne. Vem fan bryr sig? Wow. Vad har det med det här? Hon har säkert en svart kompis, Axel. Har du tänkt på det? Ja, det är inte jag, det kan jag säga bara en gång. Mina kollegor i sjukvården har alla sorters bakgrunder, vilket är otroligt berikande. Precis som hennes vitaminberikade snabbmakaroner. Tillsammans arbetar vi dag och natt för patienterna. Patienter som också har olika bakgrunder. Gemensam är deras oro över sjukdom, glädjen när allt går bra och sorgen när det slutar dåligt. Jag slås ofta av insikten att det är mer som förenar människor än som skiljer oss åt. Men grönsaker är tydligen en riktig vattendelare. Mm. Ändå dessa Jimmy moments. Ett särskilt starkt Jimmy moment är att läsa Sveriges kommuners och landstings ekonomirapporter. Siffrorna på en offentlig budget sista rad är allt som oftast röda. Välfärden står inför utmaningar, som det heter, av åldrande men också av nyare svenskar. De flesta invandrare går till jobbet, men för många gör det. De flesta invandrare går till jobbet, men för många gör det inte. Aha, okej. Okay. För många gör det inte. BNP växer, men inte per capita. Det kan ju i alla fall säga att en invandrare som gick till jobbet var ju förmodligen den som drev den här arabiska butiken långt in på småtimmarna. På det, ja, men ja. Jag ser fortfarande inte poängen med den här texten. Nej, men, kommer det någon? Nej. Typ. Ja. Hur mycket har du kvar i det? Jag vet inte, det är en till synes oändlig jävla lokaltidningsbesvikelse här. I dagens uppskruvade debattklimat borde fler erkänna att invandringsfrågan inte är svartvit. Inte uppdelad i ett gott och ett ont. Empati för den enskilde kan finnas samtidigt med oro över systemet och de människor som är beroende av att samhället fungerar. Att min bekant kallar den ängslan för Jimmy moment säger egentligen allt om hur jag har själv varit medskyldig. Alltså, hon delar upp det på ett märkligt sätt. Att min bekant kallar den ängslan för Jimmy moment säger egentligen allt om hur jag har själv varit medskyldig, låtit Sverigedemokraterna vara den enda färgen i en nyansrik målkonflikt. Det tycker jag också, så här, om det är nyansrikt... Det är bara ordsallad, det betyder ingenting det här. Det är ju det ska ju vara en grå, liksom, färglös. Ja, om de är den enda färgen, hur är målkonflikten nyansrik? Ja. Jag vill dränka mig själv i snabbmakaroner. Kanske för att konflikten är genuint svår att förhålla sig till. Att inte kunna köpa vanlig mat. Vadå vanlig mat?
en sen kväll i Gävle kan tyckas vara och är en småsak. Ändå blev det en skitlång text av det. Men tillsammans bildar småsakerna en helhet. En undran om Sverige förändras i mer än lagom takt. Efter min första praktikdag går jag så en annan väg till landstingslägenheten. Jag hittar en ICA-affär. I frysdisken finns det köttbullar. Gud vad fint. Det är slut nu. Ett jävla vilddjur som köper köttbullar. Det äckligaste som finns. Det är bara potatismjöl och skräp i dem där. Sågspån och harlortar. Ja, men... alltså det här är så jävla dumt. Allt med det här är så jävla dumt. Om man nu vill göra poängen att så här, det finns problem med invandringen. Mm. Som hon i en paragraf försöker lyfta. Att så här, BNP, bla bla bla. Men det är en paragraf av, vadå, 8. Och resten handlar om att hon inte kunde köpa snabbköttbullar. Eller frysta köttbullar. Men hon fick ju vanlig mat. Hon fick ju snabbmakaroner. Ja. Vad är problemet? Mångfalden fungerar. Vad är liksom... Och hade inte den där svartskallen som hade den där butiken varit där och haft öppet, så hade de fått gå hem och svälta. Det är ingenting att grina om. Och det har ju ingenting med invandring att göra att hon inte gillar viss inlagda grönsaker. Det är ju... Fick jag passa på att pusha då för vad vi har tidigare pratat om idag. Och det, vi tog upp Ivar Arpis text om att han har i en lång text på SvD så han beskriver om hur problemet är att man typ alla har tolkare. Jag ska göra så här. Jag ska göra en Ivar Arpi och säga så att alla andra har tolkare så som att han ogillar att se svartingar på stan, basically. Oj. Det är så man har diskuterat. Oj, vad sa du, får du använda det där ordet, Henrik? Det tror jag inte. Det tror jag inte. Ja. Men nej. I alla fall, det är så alla jag tar avstånd. Jag vill bara säga att jag tar avstånd från Henrik. Ja, det är sista gången jag spelar in med dig, Henrik. Jävla det blir ingen på. Oj, det ringer här. Vill du svara, Axel? Jag håller på att byta batterier i min mikrofon här. Jag vill inte prata med någon. Ja, men jag får svara. Henrik, Henrik får ta det här. Men svara nu. Ja, men vänta, vi ska... Ja, den kan ligga vid mikrofonen, ja, men du måste ju svara. Ta på högtalare. Åh gud, det kommer vara något med dum i huvudet. Är du med? Live? Ja, hej! Hej. Hörs jag väldigt dåligt? Ja, du hanterar din nicklande värt skulle jag hälsa. Oj, vad tråkigt. Var det allt du ville ringa in om? Och sen tänkte jag ringa och fråga också, vad är det man ska prata om man ringer in? Ja, det är en bra fråga. Det är en jättebra fråga. Då gör jag så här. Om jag pratar så här tror jag att jag hörs bättre då. Jag tror det. Det är lika till dröjning på streamen. Ja. Mm. Tack så jättemycket för att du ringde in, vill jag tillägga. Men då får vi väl fortsätta den här. Så, när du kommer på nya frågor som är relevanta förutom att det hörs dåligt. Så pratar vi lite senare igen. Är det okej? Okay? Ja. En sista grej bara. Ja. Vet du varför Sauron förlorade i Sagan om ringen? Ja, fy fan, det är du. Han krigade och orkade inte mer. Ja, jag orkar inte med dig. Det där, jag kickar dig från Discord på en gång. Ja. Ja, nu, var är min mobil? Måste reda ut här. Hur som av er? Oh. Var vi någonstans? Jo. Någon skulle säga något om något. Jo, vi pratade om Ivar Arpi och hans text sen tidigare. Just det, och du var rasist. Ja, ja, precis det också. Hur som av er? Du menar att man kan göra en välvillig tolkning av Ivar Arpi? Nej, vi ska inte göra en välvillig tolkning. Vi ska säga så att ja, det finns människor som ser på samhällsförändringar på det här sättet. Och att det är deras enda bevekelsegrund för att liksom tycka att allt är åt helvete. De går in på sin... är det jag som klarar det? Mm. Okej. Okay. Men vi väntar tills du pratar klart så kan du byta sen. Tanken är liksom någonstans att... gud, nu tappar jag bort mig helt. Men, nej, men att det är liksom deras fel. Att han står där, bidrar till BNP och allt så här. Det är fortfarande hans fel. Den här personen, eller vem det nu än var... Den kan aldrig göra rätt. Utan han står där, han har fel matvaror. Mm. Även om de säljer i Sverige och han betalar skatt. Det spelar ingen roll. Nej, men och det är det som blir så konstigt. För att det finns ju en legitim invandringskritik utifrån. Och det här ska vi inte gå in på. För jag vet att de andra tre har suttit och pratat om det här tidigare. Men det finns ju en legitim invandringskritik i att säga. Ja, men det här är en belastning för ekonomin och för samhället. Och det kan man ju tycka utan att vara rasist. Det är det här som man har försökt göra till att säga. Ja, om man kritiserar invandringen och man är rasist. Nej, det är man inte.
För sådana grejer kan man tycka. Däremot att tycka att det är ett samhällsproblem att du måste äta fermenterade grönsaker för att en arab har en butik som är öppen nära dig. Det är lite rasistiskt. Till skillnad från att tycka att ekonomin är fuckad eller vad det nu kan vara. Ja, kontentan av hennes text är ju hon gick in i en butik och där var det någon typ av svartskalle som sålde svartskallemat. Mm. Och hon ville ha vanlig mat. Mm. Svensk ja. Mat. Inte svartskallemat. Och då fick hon ångest och kände ängslan och oro över att Sverige inte är det Sverige hon växte upp i. Mitt ljud är med nu. Och jag menar... Bra. Bra. Ja, men hon... Om man kunde resa tillbaka i tiden och ge henne en rejäl jävla spraytan så skulle hon få lite perspektiv på det där. Ja, men det är såna jävla dumheter för att precis som du säger, hon fick ju sina jävla snabbmakaroner. Alltså... Jag tror det hon egentligen ville skriva, det jag skrev den där texten för, det var för att berätta hur duktig hon var, det där stycket om att hon hjälpte papperslösa flyktingar och... Men alltså det är ju enormt privilegierat också att känna att den enda negativa anekdot du kan komma på som du kan linda in det här om BNP i, det är att du en gång inte fick tag på köttbullar. Mm. Jag läste också lite på Twitter gällande det här som jag inte fick läsa texten. Mm. Men Kolbjörn Gevallius hade kollat och det fanns ett ICA och någon annan typ av butik. Men hon skriver det i texten också. Så jag jobbar i området. Oj. Jag är där. Men det här var tydligen 5 år sedan också. Ja, ja. Och då är det alltså för 5 år sedan så hade hon ingen smartphone där hon kunde kolla. Online-pizza fanns för 5 år sedan. Hon var en fattig student. Mm. En fattig läkarstudent. Nej. Ja, men... Ät dina makaroner då? Vad fan, inlagda grönsaker? Men ha framförhållning. Handla i en vanlig butik om du nu vill ha vanlig mat. Men handla i tid och ha mat hemma. Fan, är du dum? En grej jag tyckte var lite rolig dock, det var ju att eftersom det här är någon sorts liberal, quote unquote. Värsta som, sortens människor alltså. Ja. Som också då har skrivit åt Timbro grejer. Så har hon tidigare skrivit en text. Och nu har jag ett citat från den här texten som är... Landsbygdsbor röstar på en socialdemokratisk skattepolitik som lägger bojor på urbana storstadsmänniskors arbetsvilja och kreativitet. Vad fan ska det här betyda? Jo, men tydligen så är det okej att lägga bojor på eller kritisera urbana människors, storstadsmänniskors arbetsvilja och kreativitet om de är araber. Då är det okej. Försöker man lägga bojor på dem annars, då är det sossigt. Hur menar du nu? Jo, men så här. Hon kritiserar ju att socialdemokratisk politik skulle lägga bojor, alltså att det skulle förhindra människor som bor i stan från att vara kreativa och starta egna bolag. Ja, och starta den höga skatten. Ja, typ vara kreativa och starta egen verksamhet som invandrare som vill driva en närbutik. Mm. Men det är, jag råkar ju faktiskt vara entreprenör och egenföretagare. Så jag kan helt del om företagen. Jag kan säga så här. Det är svinenkelt att starta företag och driva företag i Sverige. Alltså det är lite lättare att vara IT-konsult än att driva en butik. Bli IT-konsult då? Vad hindrar dig? Gå en 2-årig yrkesutbildning som jag gjorde. Bli IT-konsult. Varför ska du driva någon jävla närlivs där det kommer in bortskämda läkarstudenter och spottar på din mat för att den inte är vanlig? Vad ska du utsätta dig för det själv? Jobba med IT istället. Be folk dra åt helvete. Mira, du hade en bra parallell till en tidigare krönika en gång i tiden som skrevs av partisekreterare eller vad han fan han är idag. Nej, han är ingenting idag. Björn Söder. Men det finns ju en jätterolig bloggpost. Finns den kvar online? Ja, det gör den säkert. Men det är svinlång. Ja, men... svinlång. Det är bara punchlinen som är kul när han börjar gråta. Jo, men för han går ju... Björn Söder då, som är sverigedemokratisk tidigare vice talman, går runt på Malmöfestivalen och är väldigt, väldigt upprörd för att han bara hittar blattemat och liksom känner så här... Får du säga blattemat? Det är väldigt mycket vad ni två tar er frihet idag, tycker jag. Ja, men jag tror att vi behöver... Ni är här och behöver att ni kommer ner hit, ungefär. Ja, okay. Jag ska komma ihåg det när vi kommer in på frågor om feminism och du börjar säga någonting och du kallar någon för fitta, då jävlar.
då ska jag vara så högljudd. Nej, men så han är jätteupprörd för att det bara finns invandrarmat och falafel och såna skit på Malmöfestivalen och langos och ja, gud vet vad. Och till slut efter så här 5000 tecken. Det är bara mörka moln och falafel. Och så öppnar sig skyarna och det liksom kommer ner en ensam liten solstråle som lyser på ett stånd som säljer sillamackor. Och Björn Söder får köpa en sillamacka och gråter av glädje. Det är inte ens gott. Nej, men det är svenskt, Axel. Men allt som är svenskt är inte bra. Nej. Det är mycket skit också. Ja, jo. Ja. Men jag tänkte omedelbart på det här och tänkte liksom på det här att man försöker göra mat till en metafor. Jag vet att till och med Sverigedemokraterna är ju ledsa på det här. Jag vet att jag har sett, jag tror att Jimmy Åkesson sitter och pratar om, jag är så less på att folk ska säga typ att ja, men är ni mot invandring, då äter ni säkert inte pizza, hö. Mm. Men det är precis det hon gör i den här krönikan och försöker göra frågan om invandring och hela invandringskonflikten. Förlåt, det var en mygga som försökte flyga mitt ansikte. Hon försöker göra det till en fråga om vilken mat som finns tillgänglig. Ja, men det är ju en ny take på samma trötta grej. Ja, liksom. Fast från andra hållet. Och det känns lite som att hon är ungefär 5 år för sent för att hoppa på det här kvartaltåget. Jag ska inte dra ut på den här diskussionen, men jag måste nog någonstans avsluta den här segmentet. Det är samma håll. Alltså, det är samma håll. Hon försöker ju samma poäng. De som argumenterar mot det här korkade argumentet, de brukar ju prata om så här, men tänk på allt som vi, ja, all maträtt vi har kommit, kåldolmar, potatis. Ja, men det är ju det Sverigedemokraterna själva är trötta på. Att man ska säga att jaha, men vi har ju fått kebab. Men det är ju för att det är en korkad nivå. Det är ju liksom, och prata om mat, det är ju helt ointressant. Du äter den mat du vill ha. Jag är inte brydd. Jag vet inte. Vill du ha snabbmakaroner, köttbullar? Jag alltså, köper du färdiga köttbullar och snabbmakaroner så borde du inte få rösta i vilket fall som helst. Nej, det håller jag helt med om. Då är man inte en människa. Nej, då är du ett djur. Så jävla enkel. Men det är alltså, mat och sömn, det är ju två saker alla människor har glädje av. Det är och som verkligen är det bästa som finns. Mm. Det absolut bästa som finns. Och folk som bara äter vilken skit som helst, som snabbmakaroner med ketchup, det är liksom... Vad kan de ha för livsglädje? Vad gör de glada? Och typ spetsa barn på pålar. Det måste ju vara såna grejer. Ivan, the impeller. Eller vad? Vlad. Vlad. Ja. Ja, skit detsamma. Ska vi gå vidare? Vi går raskt vidare. Raskt vidare. Ska vi ta koppen? Ja. Ska vi leka? Ja, vad kul! Jag är lite kissnödig, hörni. Ska jag gå? Men gå och kissa så presenterar vi vad det är vi ska leka för. Då kan jag dra backstory till de här korten. Ja. Ska ni göra det? Ja. Det låter toppen. Ta gärna inte med dig micken när du går och kissar. Nej, jag tar inte med mig micken. Du kan ju till och med vänta, stopp, stäng av den här. Nej, låt den vara. Den kan ligga. Nu, okay. Du kan stänga av den. Nu gör ni mig orolig. Ja, men det är Henrik och teknik, du vet. Den här leken vi ska leka, det är egentligen inte en lek. Det är egentligen en moralkaka. Det kallas för ett sällskapsspel. Det är allt vi inte pratar om som är skapat och utgivet av Make Equal. Det är en kortlek, typ, med dels en massa ja- och nej-påståenden och sen en massa diskussionsfrågor. Och tanken är att man ska sitta i grupp, att man ska vara bara män och att man ska gå igenom de här frågorna och diskutera kring dem. Och på så vis så är det ju liksom ett sällskapsspel på sätt och vis. Men vi spelar ju inte ironiskt utan mer som ett hån. Ja, det är lite ironiskt. Men Make Equal kan man ju säga, om det är någon som mot förmodan inte känner till dem, så är de ju... Oj, det är någon som skriker här om batterier och annat. Make Equal är ju... De kallar sig själva för jämställdhetsexperter och är... De gör det här av liksom på våra skattepengar. Mm. Och de har lite svårt för kritik. De har lite svårt att skilja på rätt och fel ibland. Kan man säga. Vi har spelat in flera avsnitt där vi pratar om att de är extremt klandervärda. Vi har också spelat in ett Patreon-exklusivt avsnitt där vi tar och går igenom alla ja- och nej-frågor. Men det har jag inte släppt än. Men det får man bara lyssna på om man är Patreon.
Men nu kommer Henrik tillbaka, så då ska vi ta och gå igenom de här frågorna. Ni kan ju spela med hemma i soffan. Ja. Vad kul. Starta en diskussion med era manliga vänner. Vad är det med backstory än? Vänta nu. Vi har sagt allt det viktiga. Vi bara kör. Du behöver inte... Vill du berätta om din kränkning? Nej. Vi kan ta den efteråt. Vi kommer komma in på den efteråt, tror jag. De här frågorna funkar så att det är först en huvudfråga och sen är det några följdfrågor som man ska diskutera. Jag tänker att vi gör så att jag läser alla frågorna och sen så tar vi bara och pratar om det. Nej, men... Alla frågorna på ett papper, liksom. Eller så gör jag inte det. Jag gör inte det. Okej, bra. Vi börjar med en lätt. Har du lätt att bli arg och irriterad? Är det bara jag och nej nu eller ska vi diskutera? Nej, nu är det diskussion. Nu ringer det här, vänta. Är det samma som sist? Jag vet inte, vi det provar. Det ser väldigt likt ut. Hej! Vad vill du? Ja, det är fortfarande dåligt ljus här. Jag vet inte om allt mikrofoner är på. Men du får dra den närmare käften. Har du bytt batteri igen, Henrik? Ja, jag har bytt batteri. Är det... Jaha. Oj. Ja, men det är ju bra. Det är bra att du ringer och informerar oss faktiskt. Jag vet inte om jag tycker det. Ja, det är bara det. Jag ska testa att dra en ordvits. Hörs jag överhuvudtaget? Ja, dra en ordvits då. Dra en ordvits, snälla. Vad skulle man kunna kalla en färdig smålabok? Vad sa? 50 Shades of Grey. Ja, det är bra. Slå av. Tack och hej! Hej, hej! Oj. Det låter som Mimic kommer in från Myras, alltså. Ja, men vi har ju en massa ljudtekniker som pillar med. Men de har ju gett upp, de har ju hållit på hela dagen, de pallar ju inte bryt sig längre. Nej, men det är som vanligt. Nu tar vi den här frågan istället. Har du lätt att bli arg och irriterad? Jag tänker svara nej. Nej, det har jag faktiskt inte. Nej. Eller ja, eller nej. Blir det grupptryck nu? Nej. Men jag tänker så här. Alltså jag kan ofta, jag väljer oftast att bli arg och irriterad. Så varje gång man ställs inför någonting, då kan man ju välja hur man reagerar ofta. Om man inte är helt känslostyrd. Men då kan man ju liksom, låt säga att det är någonting som påverkar en negativt, eller någonting som man upplever som negativt. Då kan man ju välja mellan liksom mild irritation och spritt språngande yxmord. Det finns ju ett spektrum liksom. Och då väljer man ju någonstans vart man vill placera sig. Man kan ju skita i och bry sig också, bara gå vidare. Men det är svårt att skratta av glädje när någonting dåligt händer. Men du har ändå någon typ av val för hur du vill reagera och agera. Jo, men så är det ju. Därför att man inte är ett känslostyrt barn. Eller? Man är en vuxen. Man ramlar inte omkull och börjar grina. Nej. Men det tar ganska lång tid innan jag blir irriterad på saker. Ja. Jag funderar på om jag ska... Om ni fortsätter och jag frågar om den här micken verkligen funkar. Det är jag inte vet så inte. Att han bara trollar dig för att du alltid har problem inte. Med ljudet. Vad? Det hörs bra! Det hörs! Bra, toppen. Då bra. Kör vi. Då svarar vi inte när han ringer nästa gång. Nej, det vänder åt helvete. De här, har du någon gång ångrat att du blev arg och irriterad i en situation? Hur skulle du vilja ha reagerat istället? Det är ju en skitdum fråga. Jag tycker det här, skiter i det. Ja, men det här är ju också inte rätt ordning på frågorna. Men spelar roll vilken ordning det är. Sluta baksätet, kör Axel. Ja, det här går alltså utmärkt. Skörhet var det här under för övrigt. Ja, just det. Det finns kategorier till de här. Skörhet, ego, blä blä. Visar du dig ofta skör, sårbar, arg när du är alkoholpåverkad? Varför? Nej, ska jag inte. Nej. Alltså det är en dåligt formulerad fråga. För det är ju det de vill fråga, med tanke på följdfrågan som är: vilka konkreta metoder kan du använda för att våga visa dig skör utan alkohol? Det de vill fråga är ju: kan du bara vara skör och sårbar när du är alkoholpåverkad? Men de lägger till det här ofta. Och då undrar man ju så här: aha. Men då svarar jag nej, för att jag börjar inte störtgråta så fort jag har druckit en öl. För det är ju ofta liksom. Fast du börjar ju ofta skrika om att du ska spöa folk. Och ja. Alltså jag brukar ju oftast välja att bli rasande när jag är full. Ja. Är det en typ av skörhet då, eftersom det är på skörhetskortet? Jag kan gå med på det. Ja. Absolut. Ja.
Varför tog du korten ifrån mig? Jo, för att vi ska få rätt ordning på korten. Det här är ett typiskt manligt beteende och vara en jävla... Kontroll. Jag väljer att bli rasande. Ja, jag... Varsågod. Oj, det ringer. Oj. Det är det han igen? Nej, är det, nej, det här är någon ny. Nej, vi svarar. Spännande. Hej, hej, du är på högtalad telefon. Vad vill du? Hallå? Hej. Hej. Alltså, jag är mest bara en upprörd lyssnare här som ringer in. Ni fick en fråga angående vem som kan bli irriterad eller upprörd. Ja. Och alla tre svarade att nej då. Vi blir aldrig upprörda eller irriterade. Men vi har inte lätt... Ja, förlåt. Du kan få ställa klart. Ja, Mira, kan inte du ställa dem mot väggen nu? Båda två. Ja. Ja. Nej, alltså jag har ju synpunkter på det här, okända lyssnare såklart. Men så här, jag skulle säga att oavsett vad typ Axel säger, du är ju en ganska arg person. Mm, men jag väljer ju att vara arg. Gör du det verkligen? Ja, det ska jag säga. Till stor del i alla fall. Det är klart, alltså jag är inte en robot som bara så här, nu drar jag upp min vredesregulator till max. Men det är ju liksom, det ska ju vara något exceptionellt som gör att jag bara blir spontant rosenrasande. Mm. Ja. Dessutom är jag ju skitgammal, så att oftast så måste man ju liksom sitta och trigga sig själv. För att få ihop någon typ av engagemang överhuvudtaget och orka bry sig. Okay. För att det är ju lika lätt att säga, jag läser någonting fullständigt debilt på internet. Då kan jag välja så här, vill jag bli rasande över det här och ta itu med det här och berätta för den här människan vad de borde göra? Eller ska jag titta på min andra skärm där jag har World of Warcraft och kanske köra en Mythic och kanske få lite bra gear? Men jag skulle ändå vilja säga så här, du okända lyssnare som jag absolut inte känner och jag inte har hans nummer sparat i mobilen. Men tyst, nu tänker jag ta så här, för jag tänker ändå säga att jag köper Axels grej, men du är ju extremt känslostyrd. Va? Hålla på nu. Lade du på? Jävla fega. Ja, precis. Ja. Men alltså. Ja. Men du är ju ganska känslostyrd ändå. Nej. Varför? Nej, varför jag inte. Nej. Nej, vad fan säger du? Jag blir rasande. Ja. Det är det dummaste jag hört hela mitt liv. Jag skulle säga, av oss tre så är du den som är mest känslostyrd i alla fall. Ja. Men sa jag någonting på den frågan? Du sa att du inte hade lätt att bli arg. Vi svarar åt dig, det är okej, du behöver inte. Ja, men jag har ju inte, ja, okej, jag ber, samma. Jag ljög. Vad är det du ville höra? Okända lyssnare som absolut inte känner igen numne och inte känner igen rösten. Vad är det du ville höra? Fitt nylle! Oj. Så, då kör vi vidare. Ska, nästa fråga. Det här var ett tydligt exempel på att du valde att bli arg. Du satt och triggade dig själv och så gick vidare. Ja, nu är det så här. Men tack för frågan, kära lyssnare och tittare. Vem du än är, så tack för som jag absolut inte känner igen. Vilka konkreta metoder kan du använda för att våga visa dig skör utan att... Nej, det där är för dumt. Okej. Okay. Tittar du mycket på porr? Varför och när gör du det? Ska du skita i? Hur mår du innan efter? Vad fan är det här? Använder du mycket alkohol, droger? Ja, men det här är jättekul. Det är full fråga. Men om man tittar på porr, då är det så här... Ja, men det är det man målar. Nu kommer vi måste svara på frågan. Alltså, vad är mycket? Kolla på mycket... Jag vet inte vad det är. Nej, men det är väl en tolkningsfråga. När jag får feeling. Ja. Ja. Kollar du mycket på porr, Axel? Alltså, visst. Ja. Mycket jämfört med Make Equal, ja, förmodligen. Men de vill ju få det här till någonting extremt negativt. Att om vi ligger och kollar på porr så är det någonting fel på oss. Därav följdfrågan. Knarkar du? Nej, men det de vill göra... Du kollar på mycket porr. Det de vill göra är ju att måla upp att liksom att du tittar så mycket på porr så att det är ett beroende, vilket är extremt dumt. Men det här säger jag utifrån någon som typ skriver en bok om porr och föreläste om porr senast för 2 dagar sedan. Så kan jag säga att det här med porrberoende... Oavsett all hjärnforskning som säger att det finns eller inte finns, så kan man konstatera från så här, kvantitativa studier som har gjorts på tusentals människor att 75% av befolkningen tycker att porr är positivt eller neutralt.
Alltså det har en positiv eller neutral påverkan på deras liv. 2-4% säger att det har en mycket negativ påverkan på deras liv. Och där i kommer ju då de som är porrberoende på olika sätt. Men det är som han, nazisten, som lovade som sig själv att, ja, han lovade sig själv att han skulle aldrig mer titta på porr, och så högg han av sitt finger, ja, för att han hade gjort det. Men till och med av hälften av dem som skulle räknas som porrberoende enligt gängse standard, alltså att tittar kanske dagligen eller flera gånger om dagen, hälften av dem tycker fortfarande att det är positivt. Så ja, det här att göra porrberoende till liksom någonting allmängiltigt som det här, när det gäller 2-4% av befolkningen, är extremt klandervärt och ganska dumt, för då har man ingen koll. Ja, alltså jag tycker folk får titta på hur mycket porr de vill, för min del. Jag tycker också folk får skjuta hur mycket heroin de vill också, så länge de sköter sina åtaganden och inte kör ihjäl någon. Då är jag, bryr mig inte. Knarka och runka hur mycket ni vill. Alltså om ni måste välja, så ta hellre en runk över heroinet. Nej, gör både och. Skjut heroin rakt i pungen. Kör. Kör. Det finns ju en bra historia om det där, om en kille som skulle typ göra sin flickvän lite glad på alla hjärtans dag, och sen så körde han upp kokain i kuken med en spruta. Och det blev inte så bra. Men det här problemen med de här sakerna, det är ju någon som inte sköt sina åtaganden. För att han sköt kokain i kuken? Ja. Det måste ju lett till någon typ av sjukdoms- eller sjukhusvistelse. Alltså för det som hände var ju liksom att den var hård så länge, så att han fick åka in och liksom tömma blodet ur den med en spruta. Åh, det låter kuken. Det är perfekt. Henrik har zonat ut. Nej, men det stämmer. Jag kan inte förstå. Nej, jag har inte zonat ut. Det var det bara sjukaste jag hört. Ja, ah, okej. Okay, ah. Ja, men det är bra. Ta nästa. Riktig samhällsparasit. Ja. Åh, nej, vad är det här? Jag tänker googla bara. Om du haft sex, tänk på den senaste gången. Var det skönt för dig? Var det skönt för den du hade sex med? Var det allt? Alltså det finns ju följdfrågor. Hur tar du ansvar för att sex är skönt för dem du har sex med? Och hur kan du veta att det är skönt? Ja. Men ni måste ju svara på frågan. Är det här, vägrar ni svara för att den senaste ni hade sex med inte tyckte att det var skönt? Nej, så kan du säkert vara. Jag inte googla det där. Jo, sluta baksätta och köra mig. Ja, men, jag vill hitta det här, för jag har inte läst den här historien på ett länge. Jag mår dåligt av de här frågorna, inte för att jag tycker att det är pinsamt att prata om eller så här, utan jag mår dåligt för att det är så här, det känns som att det här är riktat liksom till 14-åringar som aldrig har legat. Jo, men det, och att det ska vara liksom riktat, försöka lite orättvisa på det sättet, för att det är ju riktat till unga personer. Är det, det verkligen? Killmiddagen är väl inte riktat till unga personer? Jo, fast det är ju en annan sak. Det är ju inte den här frågesporten. Fast vi har ju redan konstaterat att det här är riktat till någon sorts fiktiv grupp av människor. Ja, men det vet inte våra lyssnare just nu. Nej, men det var därför jag... Nej, men om man tänker så här. Alltså, om det här är riktat till 14-åringar, eller 15, liksom 12-åringar säger vi. Ja. Då skulle de, om de vill nå sin målgrupp, då skulle de lagt upp det här på internet, gjort en sida av det. Men de pratar ju också om arbetsplatser. Eller en app. Det har inte 14-åringar. Vilka tonåringar kommer att gå in liksom på Bokus och köpa... fysiskt mycket. Men jag tror inte att det är riktat till 14-åringar, för det finns ju frågor också om så här, om du träffar någon på din arbetsplats som du vill lära känna bättre. Nej, men alltså, det är okej. Okay. Ja. Jag tror att det här är en fiktiv målgrupp. Jag tror att det är det som point, är problemet. Point. Mm. Ja, och för er som vill ringa in medan vi håller på med det här, har vi en liten tavla här och ett nummer som ni kan ringa in. Vi uppskattar om inte närstående ringer in. Som du, har jag svettat alla? Du är otroligt svettig där. Ja, det är inte jättefräscht. Jag ber om ursäkt för detta, men det har varit otroligt varmt idag. Men okej. Okay. Visste ni att man kan dö om man injicerar heroin i kuken? Man kan väl dö rent allmänt om man injicerar heroin? Ja, jag känner också att det inte är just kukområdet som är problemet. Nej, men det finns en speciell forskningsstudie på just injicerat. Nej, klart att det finns det. För det, någon har fått... Någon stackars forskare som bara, jag måste forska om någonting, jag är ruinerad, jag äter snabbmakaroner varje dag. Jag måste få anslag. Ja. Det kan inte vara så här. Har ni något att säga om den här jävla frågan? Eller? Om du har haft sex, tänk på den senaste gången, var det skönt för den, var det skönt för den du hade sex med? Jag har... Säkert, möjligtvis. Med åren, framförallt. Det jag blir mest självmedveten om, det är
om som har gjort mitt eget sex och njutande dåligt, det är att just tänka på hur den andra har det. Och det tror jag spelar över, alltså att det här är någon sån här dålig spiral som går neråt. Att ibland så finns det möten med människor som är väldigt fokuserade på att den andra ska ha en njutning, medan man själv liksom... Det är ju svinjobbigt. Ja, men det är alltså att de två olika typerna av karaktärerna möts, ja. Och att det inte blir väldigt bra då. Och det där och... Men det är ju så jävla olika från person till person. Men nu pratar vi om senaste gången du hade sex. Okej, okay, ja. Så att du måste avgränsa. Senaste gången så var det bra. Ja. Mm. Kul. Kul. Okej, alla inblandade parter. Alla var glada, även åsnan. Ja. Om du till exempel börjar på ett nytt jobb eller skola och träffar en ny person som du vill umgås med som kompis utanför det sammanhanget, vad gör du då? Ja, det här är en sån dum fråga. Vad gör du, Axel? Nej, men vad är det här skrivet till för målgrupp? Alltså det är ju någon slags socialt UFO som inte vet hur man umgås med folk. Nej. Om du träffar någon på jobbet som du vill umgås med privat, då säger du väl ändå så här: du, ska vi ta en öl efter jobbet? Ska vi gå? Om du inte hade alkohol. Jo, men om det är någon man vill umgås med, då har man väl pratat, man har väl några gemensamma intressen. Ska vi gå och se den här filmen på bio? Vill du följa med på museum? Jag tänkte se den här utställningen. Lös det, prata med dem. Mm. Vi spelar tennis. Det är ju så extremt dumt. Jag har spelat tennis. Ja, vad fan, det är så extremt jävla korkat. Vad tror du behövs för att en vänskapsrelation ska hålla? Att du inte är en apa. Att man umgås och beter sig. Det här är ju ett väldigt... det finns ju ett reellt problem i botten av det här. Mm. Vilket är att väldigt många vuxna män har inga nära vänner. Och väldigt få vänner överhuvudtaget. Men jag vet inte om det är liksom, om lösningen på det är att göra någon sorts the game för manliga vänskaper. Själva fan att det inte kan sluta ringa. Alltså. Nu ringer igen. Hej! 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 Vad vill du? Var har jag kommit någonstans? Du har kommit till haveristerna. Ja, vad trevligt. Ja. Vad ska man säga till er då? Ja, vad du vill. Jag vet inte, vad har du på dig? Va? Vad har du på dig? Mycket. Inte så mycket, jag har precis duschat. Nice. Är du över 18 förresten? Nej. Nej, men då vill jag inte veta. Nej, tack. Pass, pass, hejdå, pass. Hejdå, pass. Okej, då fortsätter vi. Ja. Nästa kort. Ja. Hur känns det om någon ifrågasätter dig inför andra? Exempelvis på sociala medier. Vad bra att man kan påfråga mig. Jag vet, det är för att jag är den ansvarsfulla. Du är van vid att grumma folk på internet. Ja. Hur känns det om någon ifrågasätter dig inför andra? Exempelvis på sociala medier. Brukar du gå i försvarställningen eller har du lätt för att ändra åsikt om du inser att du har fel? Brukar du visa att du tvivlar? Om någon ifrågasätter mig, det beror ju såklart på kontext. Om någon ifrågasätter mig i en jobbsituation, då brukar jag förklara varför jag har rätt. Om någon ifrågasätter mig på sociala medier så brukar jag uppmana den personen att köpa rep. Ja. Ja. Det. Så det beror ju väldigt mycket på liksom vart Här kommer vi komma in på hur många dagar var du postblockad nu igen, Axel? 30, jag är alltid 30 dagar. Det här är min 50-30 dagars postblock i år. På Facebook då. Det är konstigt att de inte bara tar bort dig. Men det gör de inte, för att de behöver hans cash. De du, får utan cash mig, de säljer utan ads. Mig Facebook skulle bara rasa ihop. Som ett korthus. Hur känns det om någon ifrågasätter dig inför andra? Jag tycker att det är svinjobbigt. Jag är jättedålig på att ta kritik. Men också, det beror jättemycket på. Alltså inför andra, det beror på varför de ifrågasätter mig inför andra också. Ifrågasätter de mig inför andra för att, specifikt för att jag ska typ sättas på plats. Då är det ju rimligt att bli förbannad. Jo, men det är ju nog för rätt. Ja. Man kan ju också bli ifrågasatt för att man har föreslagit någonting som den andra personen inte tycker är en bra idé och den personen förklarar varför det inte är en bra idé. Men det är helt okej. Det är ju helt fine. Det är ju så vuxna relationer fungerar. Både på jobb och skola. Men liksom generellt så tycker jag så här att är det
ett ifrågasättande av en idé, så är det ju en sak. Att bara, ska vi verkligen göra det här? Då blir jag bara lite sur. Då blir jag bara lite så här gnällig. Men däremot, om det är liksom ett ifrågasättande som är menat för att sätta någon på plats eller få någon att se dålig ut inför en större publik, då är det ju rimligt att säga åt dem att köpa rep. Vi har ju diskuterat det här tidigare, och det är kontext och intention och vad man tycker om kritiken. Alltså så här, jag kan också be någon ta sitt liv, vilket jag absolut inte har gjort. Inga poliser med det, tack. I alla fall, det är en sån jävla onyanserad fråga. Det är poängen med det här. Och det har jag sagt förut. Är poängen här att vi ska sitta och diskutera de här frågorna i nyanser? Men nyanserna som vi kommer fram till är ju aldrig det Make Equal vill leda in oss på. Jag får sån otrolig uppfattning att de vill leda oss i en och samma riktning som en skock får. Men så funkar det inte. Nej. Och jag blir så otroligt provocerad av det också. Och de här jävla korten för 100 spänn. De jävla pappkorten i sitt... Kommer ni ihåg den bättre... här om man har rätt att bli arg? Ja. Så otroligt provocerad. Håll Henrik på att varva upp. Ja. Nej, men jag ska inte varva upp. Jag ska varva ner. Men det är liksom så här, kolla på dem. Det är bara skräp. Skräp. Och det är bara kasta i väggen. Skaffa en app. Ge ut den gratis. Vad är det här? Ja, det är faktiskt väldigt konstigt att de... Med tanke på att de är ju sponsrade med pengar från... Vad är det? Arvsfonden och så vidare. Våra skattepengar. Och skattepengar. Ja. Om man vill göra en sån här grej... Då istället för att trycka... Dra åt helvete. Vad är det för skit? Bort från mig. Oj, du kommer inte må bra när du kommer till mig på midsommar. Nej, men jag mår aldrig bra. Det är fan flygande kackelackor. Vidrigt. Men ja. Om man ska göra sånt här, om man gör en app, det är liksom inte jätte... Men alltså, nu har vi pratat om det här. IT-konsulterna har fått prata. Du får inte betalt för det här. Du behöver inte pitcha IT-lösningar. Så. Ja, men det... Nej, men, det... men vilka är... Kan du berätta om din oförrätt nu? Om vilka som inte är bra på att ta offentlig kritik, Henrik? Jo, men det egentligen skulle vi koppla ihop det till den. För att jag varit ju polisanmäld av Make Equal. För att jag gav dem offentlig kritik. I sociala medier, till exempel. Har du anmält dem för falsk tillvittelse? Nej, jag har inte. Men gör det nu då, för fan! Det är en lång historia. Jag har varit anmäld för ofredande. Jag tror att det finns polisen ett avsnitt om det här. Ja. Man kan lyssna på Spotify. Jag tror att det är typ det senaste. Men det, avsnittet heter Make Equal är extremt klandervärda. Ja. In parentes. Och slickar i sina skattepengar. Slut parentes. Ja. Framförallt så kan vi konstatera att den enkla grejen var att polisen lade ner det på grund av att de inte ansåg att ett brott hade begåtts. Nej, men du är ju fortfarande blivit anmäld, så du kan ju bli uthängd alla mått och så vidare. Det gjorde de också. Men vi skiter i dem. Ja, vi har pratat alldeles för länge. Vi har inte ens ringt någon Lamotte-snubbe. Nej, har vi ett nummer ens till en Lamotte-snubbe? Ja, men vi har ju fått en hel lista på nummer. Jag tror att vi tar det sen. Och så drar vi in på den senaste veckans stora nyhet som ingen brydde sig om. Sossen vill prata fackfrågor. Sossen vill prata fackföreningsfrågor som den socialistiska feminist han är. Oj, oj, oj. Oj, nu drar vi till med stora ord. Nej, väldigt enkelt så här. I veckan kom nyheten om att 6F, det är en sammanslutning inom LO av 5 olika fackförbund. Man kan tro att det är 6, men det är inte. Transport han drar sig ur innan de verkligen... De hade tagit fram logger och alltihopa, sen drog sig Transport ur. Det är för att de tjänar för mycket pengar. Egentligen är det 5F, men skit detsamma. Ur som haver. Sen 1997 så har vi haft någonting som heter märket på svensk arbetsmarknad. Och märket innebär väldigt förenklat att IF Metall, fackförbundet för industriarbetare och så vidare, bestämmer ett märke för hur många procent löneökningen ska vara för alla arbetare. Och det här har de fått gjort på grund av att man anser att det är bäst för svensk. Det har liksom mest påverkan på svensk arbetsmarknad. Så att de i princip själva, tillsammans med sin motpart,
har fått förhandla fram ett märke. Märket, när IF Metall kommer ut så kommer de alltid ut och säga vi vann. Jävla vad vi fick till extra procent där. Medan motparten säger så att nej, men det vi vann. Det var så här bra. Problemet med det här märket det är att det är alltid, eller i mångt och mycket hamnar om procent. Alltså att vi får ut 4% löneökning. Och är du då industriarbetare och tjänar mellan 25 och 30 000 så får du en god... Det är bra pengar. Det är bra pengar. Mm. Är du däremot städerska eller kommunalarbetare som tjänar runt 20 000 så är det avsevärt mycket mindre pengar du får. Mm. Och det här har bråkats inom LO länge och väl, just på grund av att LO har en målsättning. Ursäkta, det är de som är här. LO har en målsättning. Hej, hej. Är du över 18, annars får du inte prata. Nej. Ja, hej. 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 Hej, du är liksom i livesändning nu. Vill du fråga någonting? Visst inte. Nej. Är det Siri? Jag pratar med Henko för att min pappa hade en båt och tydligen så har motorn försvunnit där. Nej, jag vet vem det här är. Fy fan, vilket jävla rövhål du är. Vi hörs sen på Discord. Puss och kram. Hur går det med båten, Henrik? Funkar den? Det går jättebra. Ja. I alla fall, tillbaka till... De IF Metall och hela den här biten. Problemet är att vi har liksom LO ett jämställdhetsmål om att vi ska uppnå halverad skillnad mellan kvinnolöner och manslöner till 2028. Mm. Alltså det här målet har funnits en stund. Mm. Hur länge då? 2014 ska jag kunna tro. Så de hade alltså, 14 år på sig att halvera skillnaden? Ja. 14 år på halvera skillnaden mellan männen. Så det känns som att det där är någonting man bara tittar på lönerna och så höj upp. Ja, ett stort problem här är ju, och det här är ju egentligen inte så svårt, men ett stort problem där är ju att mansdominerade branscher i allmänhet har högre löner, kvinnodominerade branscher har lägre löner, och därför så har egentligen lönegapet förstärkts av att man har fått en procentuell höjning varje år. Men jag har ju sagt det 10 000 gånger i podden när vi har pratat om facket. Om till exempel IF Metall kunde tänka sig att sympatistrejka eller strejka istället för sjuksköterskor och undersköterskor som inte ens får strejka. Nej. Då kanske det skulle hända någonting. Mm. Men... Ja. Mm. Henrik har också skrivit en krönika om det här. Ja, nej, men det behöver vi inte ta upp, utan vi skiter i det för stunden. Jag kan inte säga i alla fall. 6F, 5F egentligen. Mm. De har kommit fram till att det här är en dum idé. Vi kanske borde kunna göra det här på ett annat sätt. Vi tror att det går att styra lönediskussionen på en annan fråga. Vi tar in alla LO-förbund och sen skickar vi en delegation. Oj. Varje år som det varierar från LO-förbund till LO-förbund. Och så det är typ en demokratisering av LO från att IF Metall har varit kung? Ja, basically. Det är vad de säger. Ju mer jag hör om fackrörelsen, desto mer vill jag bara avskaffa dem. Riv hela skiten. Alltså det här är så sjukt. Jag trodde fackförbunden var bra. Mm. Men ju mer jag hör om fackförbunden från folk som faktiskt jobbar i dem, desto mer tycker jag att de är helt värdelösa. Ja, som entreprenör och egenföretagare så är jag ju av princip mot fackförbunden. Men jag är ju för fackförbund. Jag börjar ändå hata dem mer när jag hör dem. I alla fall. 6F. har en idé om hur man ska lösa det här. De säger att alla LO-förbund ska vara med och tycka till om frågan. Det var väldigt snällt av dem. Ja, det var ju snällt av dem. Och man tror att också att det ska skynda på LOs jämlikhetsmål och att det hålls tillbaka på grund av den här märket och industrimodellen. Ja, som jag precis förklarade. Mm. Och då tänker man ju så här. Det här är den största förändring som har skett gällande svensk lönebildning på svensk arbetsmarknad på 20 år. Då tänker jag så här. Att vi måste lägga ner fackförbunden. Ja, det kan man också tycka. Ja. Men i alla fall, det är en annan fråga. Henrik tycker inte det, för han jobbar med fackförbunden. Han tar avstånd. Jag är djuppartisk och tar avstånd från allt det här. Men jag tycker det. Jag tycker att vi ska bränna fackförbunden till marken. Sparka alla som jobbar där. Börja om från början. Det sjukaste jag hört. Men i alla fall. Alla borde starta eget. Jag fattar inte. Däremot, att det här borde ju vara en ganska
bred och trevlig feministisk fråga för alla feministiska influencers. Och, om någon orkade bry sig om arbetsrätt. Ja, och kanske den största plattformen, alltså den här stora revolutionen för som feministisk plattform som ja, gardet är. Du tänker på gardet. Jag tänker så, ja. Jag tänker på att inte bara på gardet. Jag vill inte peka ut dem som enskild sajt, men det finns ju ett par stycken som har varit ute och haft åsikter om vad vi borde göra den här veckan. Och de har haft en vecka på sig nu, ska man komma ihåg, och tycka till om den här frågan. Ja, kommer den att vara en jämställdhetsreform? Det kan man ju tycka att den borde vara. Det kan man tycka. Om vi tittar då från i måndags, jag gör lite live research här. Ja. Vad är det för datum i måndags, tro? Nu är det... Kan du ta fram det? Kan vi räkna på det? Ja, jag kan väl ta upp den här. I måndags var det den 10:e. Okej, så allt från den 10:e. Om vi tittar på vad gardet, den feministiska revolutionen, har skrivit sedan den 10:e. Därför har... De har skrivit ganska mycket, faktiskt. Det ska jag ge dem. De har skrivit en artikel som heter Våldtäktsoffer. Nej, det var okej. Här. Jag är en CP-kvinna. Ja, men det kan ju vara super... Ja, men alltså det... Men det handlar ju inte om arbetsrätt eller löner att göra. Det var inte... Det var en kul rubrik. Kroppsaktivism är mer än att släppa sarongen. Ska vi titta på den där artikeln? Mm. Jag tycker att den är intressant. Det här är alltså Karin Kajan. Kan du inte dra anekdoten om henne igen? Ja, men den var rolig. Karin Kajan la alltså upp på Instagram. Hon är ju väldigt... Alltså många av de här som är på gardet är ju väldigt aktiva på Instagram. Och hon la upp och sa att hon tyckte att när folk använde sig av hennes material så skulle de credda henne. Och vad var det för material som de skulle credda henne för? Jo, det var när hon hade tagit upplåsta artiklar som någon annan har skrivit i olika media, skärmdumpat dem och lagt upp dem på sin Instagram. Så att om man sen tog de artiklarna och postade vidare dem, då skulle man credda henne. Mm. Det är en rolig anekdot. Men vad är det hon skriver nu? Hon har skrivit så här. Ta lite. Om att det finns någon sorts hashtag-kampanj som heter Släpp sarongen. Ja. Sluta baksätet, kör mig. Ja. Så det var, då skickade de ut så här till olika kroppsaktivister att, liksom att man ska lägga upp bilder när man har på sig bikini och inte har sarong för att dölja sig själv. Ja. Hon säger att hon har jobbat aktivt med kroppsrörelsen och det här är... Så här avslutas den. Vi är också en inkluderande rörelse. Så fort alla städar upp, allas, alltså tidningen alla, städar upp framför sin egen dörr och tar ett trovärdigt grepp kring att sluta förespråka bantning och ge fan i att lyfta fram kvinnor som rasat i vikt som onyanserade framgångssagor, så är de välkomna in i värmen. Här inne gör vi vårt yttersta för att leva som vi lär och där vi tror på att den riktiga framgångssagan är ett samhälle där man begraver sin besatthet av vikt och minimått. Där man ser att en hälsa handlar om individens välmående, inte hens BMI, bla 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 bla. Ja, det är den här gamla... Det är den gamla vanliga. Jag väger 8000 kilo, men jag mår jättebra. Vi släpper inte in allas.se i värmen förrän de har nämnt någonting om det här andra. Nej. Kan vi göra samma grej om gardet? Tills de nämner någonting om den största jämlikhets... Eller i alla fall det är alltså som potential. Alltså någonting om arbetsrätt överhuvudtaget. För att om vi tittar på det här nu... För alltså så här, vi borde kunna enas om att den största, det största problemet i en jämställdhetskontext är löneskillnader, till exempel. Därför borde arbetsrätt vara den största frågan man jobbar med. Mm. Speciellt om man ska kalla sig vänster. Dessutom. Efter den här så har vi en av Nina Rung som heter Inget skrik, ingen våldtäkt. Vi har en till som handlar om tjocka, om tjocka skyltdoppor. Vi har en som handlar om gynbesök när det blir en mardröm. Vi har en som handlar till som handlar om sex. Att man säger ja till sex fast man har en pliktkänsla. Alltså, vi ska väl tillägga att det är ingen som säger att, inte att de här sakerna är dåliga. Nej. Dåliga. Det kan jag säga, kanske, men då måste jag läsa dem. Ja, det är förmodligen dåliga texter. Men framförallt så är det texter som har skrivits förut. Ja. Och det som har skrivits av de här människorna förut. Ja. Till och med som har skrivits på den här plattformen av de här människorna förut. Trots att den bara är knappt en månad gammal. Ja. Det är så ointressant.
Och det är någonting om så här att man gör... Ja, det... Jag har en annan text jag vill ta upp ungefär under samma period. Vi har lite fler feminister här som vi ska kolla. Ja. Det här är då Elaine Eksvärd. Oh. Nej, vi är inte strand och steka i solen människor. Vi tränar. Vi är träna, äta god mat. Eller god, bra mat. Samma umgås. Kronor. Garba och så lite måsten som möjligt. Där måste vi ta upp. Vad är det för något? Pippa loss. Är det inte Pippa loss också? Okej. Okay. Hon ska resa till Pippa loss. Vi pratar om heteros nu. Fiffan. Vi är hemma råttor och trivs i vårt hus som Ferdinand under korkeken. Älskar ordet hemester. Finns det ett bolag som ordnar så att man kan anlita dem? Att man kan stanna i sitt hus och få mat, tvättat, städ och alla måsten gjorda. Och gärna närliggande aktiviteter så man kan vara turist i sin eget fantastiska land, Sverige, gul och blå hjärta. Så man kan semestra hemma. Skäms lite att fråga efter ett sånt bolag. Men om det kostar en solresa så tycker jag att det är värt det. Jag tror det är därför man åker bort till en halvtaskig all inclusive. Alltså det här är så dåligt skrivet. För att slippa se alla hemmasysslor. Kan du inte bara sammanfatta kontexten? Eller är ni exvärd? Ja, men jag gör klart det här nu. Ja. Men om man kan stanna hemma och få semester från sina sysslor och bara hänga med barnen hemma, hade det ju varit guld för oss. Och klimatet. Man kan leka med barnen och någon annan ropar maten är klar. Den känslan. Jätteglad emoji. Det 5 veckor Bracka. Om året hade varit guld. Hjärt emoji. Oh. Finns Hemsemester AB om inte startar det? Jag tror vi är många kunder. Men undrar du vad det där skulle... Kan vi inte räkna lite grann på vad det kostar? Är det här någonting du skulle kunna tänka dig? Hemester AB. Du söker en butler! För helvete. En butler! Nej, inte varför tar du ut det på honom? Nej, men, för vad har han gjort? Det är så dumt! Henrik, har du svårt att hantera när du blir arg? Ja. Är du lätt att bli arg? Men kan vi inte räkna butler. Lite på vad det skulle kosta? Ja. För om det är... En pige, du har någon typ av familj men... och de ska ha frukost, de ska ha lunch och de ska ha middag. Du ska också städa, diska, tvätta, säkert ta hand om barnen. I fem veckor. Så du behöver personal, alltså 12 timmar om dagen, skulle jag gissa. Så då, och de måste ju ha henne på helger också. Henne för att det är ett typiskt kvinnoyrke. Så då är det 7 dagar gånger 5 veckor, det är 35 dagar. Mm. 12 timmar om dagen, 350, 2 gånger 35. 420 timmar totalt. Mm. Och jag tror man skulle nog behöva ta 300-350 spänn i timmen. Mm. Plus OB. Så på en dag, så vi ser 300. På en dag är det 3600 plus moms. 300 plus sociala efter skatt. Ja, jag tror att han har räknat in det. Ja, men jag tänker man får betala ut lönen på de 300 timmen, då betalar man ut. Kloka till rot, men nu är ju jag företagare, så att jag kan det här. Jag tänker, en piga kan ju inte tjäna lika mycket som en IT-konsult. Så 300 i timmen, det är rimligt. Men då är det 3600 per dag gånger 35 dagar. Mm. Det kan inte jag huvudräkna vid den här tiden. Det är väldigt mycket pengar. Det är mycket pengar. Ja, 5 veckor, ja, 5 veckor låter mycket. Kan inte räkna ut... 35 dagar. Nej, vad vi räknar ut? 420 timmar. Ja. Gånger 300. Varför gör vi det här? Nej, vänta. Det kan man ju räkna i huvudet. Det är 12, 420, 1260. Jag vet inte varför vi räknar på det här. 126 000. Men jag skulle vilja säga... Jag skulle vilja säga... Oj, nu plus står vår kameraman och hjälper till här. Ja. Ja. Nej, det gjorde han inte. 147. 147 000. Ja, men det är bra. Okay, jag tar det. Plus 20% moms. Ja, det är vad hon vill... Då, så det blir 200 lax för en semester. Ja. Det är lite mer än en all inclusive för kanske jag vet inte, en halvtask. 10 lax per person. Men det är ju också därför att när liksom den privilegierade medelklassen åker på semester så åker man ju inte till ett ställe som har arbetsrättsliga. Nej, men senast hon åkte någonstans då sumpade de ju hennes veganska matlådor som hon hade med sig till hela familjen. Då lägger hon upp en Instagram-post om vem ska ersätta mig för det här? Är det flygbolaget eller försäkringsbolaget? Alltså ingen, din jävla idiot. Ingen bryr sig om dina veganska matlådor, ditt jävla
åsne Ashle. Nej, men alltså hon vill ju ha någon typ av dåligt betald piga som kan ta hand om hennes... Ja, det är exakt liksom. Hon vill. Men det är också en otrolig feministisk gärning. Så här, nu är det semester, jag släpper allt. Kan vi ta in någon sån här smutsig polackkärring eller någonting som kan göra det här för 50 spänn svart i timmen? Som Katarina Zytomierska som du... Ursäkta, får du säga sådär? Jag får säga precis vad jag vill. Får du det? Jag känner okay. att det här är... Men någon kenyansk kärring, det får jag säga. Okej. Okay. Vad ska du göra nu? Alltså, du är så jävla din mamma är inte från Kenya. Du är det mest. Nej, min pappa. Ja, din mamma är inte från Kenya. Okej, okay, men någon kenyansk gubbe som sköter allting då? Ja. Herregud, det kommer inte vara jag, det kan jag säga på en gång. Hur som haver, det var en till text. Jo, men sen har vi ju... Vi har ju lite fler. Jag tänker så här, någon borde ju ha skrivit om det här, tänkte jag. Nu har vi kollat gardet. Om vi har kollat, ska vi titta typ Linnea Claesson kan vi kolla. Henrik älskar Linnea Claesson. Vad gör hon nu? Vad gör hon nu? Men du tar på den här story-grejen där. Du tycker på den. Oj, man skulle kunna tro att någon har varit inne och tittat innan. Ja, om du tycker framåt tänkte... lite. Men hallå, sluta! Hon är i Frankrike. Hon har flygit till Frankrike. Hur vet hon att hon inte har tagit tåget? Till Frankrike? Oj, hon har Adidas på sig. Ja, och vilka är hon sponsrad av? Ja, hon är på ett hotellrum. Hon är typ ute med några så här väldigt blonda bloggbrudar och festar. Eller något. Jag tycker de verkar vara supertrevliga. Hon ville inte visa upp att hon hade flygt till Frankrike. Att hon det här är ju i och för sig roligt. Linnea Claessons senaste post på Instagram är... hon skriver bad bitch, bad feminist, bad woman eller bara badass. Vi diskuterade hur vi är dåliga feminister utifrån uttrycket bad feminist i Raseriet poddens fantastiska feministpanel. Hur är du en bad feminist? Och det här... Genom att vara en jävla hycklare, menar du? Ja, men... Det här är också, liksom, tittar man tillbaka, typ hon är på Gröna Lund och festar och är glad. Hon postar massa om Let's Dance. Hon har på sig en Pride-tröja och pratar till sin regnbågsarmé. Vad jag vet så är Linnea Claesson, jag vet inte om hon någonsin har slickat fitta i sitt liv. Så jag vet inte om hon får gå i Pride-tåget. Det där tar vi, oj. Vadå? Oj, no hats allowed. Nej men vadå, vad är det som är så farligt med det där? Ja, men jag tycker det var okej. Jag har inte heller sugit kuk, men jag har också gått i regnbågsparaden. Jo, men du försöker inte profilera dig 9 gånger av 10 som en regnbågskrigare. Jo, absolut, det köper jag. Men du köper är det. Liksom, ja. Ja, men jag menar så här. Du har ju inte poängen är här. Så att alla har ju redan fattat det. Det är ingen jävla feministisk makthavare som har tagit upp det här. Faktiskt stora händelsen. För men det är för att de inte... Kvinnor över hela Sverige. Jag kan tänka mig att det beror på två saker. Jag tror att många av dem inte vet om att det har hänt. Nej. För att det, jag vet inte, har det skrivits någonting? Det har skrivits. DN, Sveriges Radio, det har varit väldigt omtalat. Fast det påverkar inte de som försörjer sig på att vara influencers. Nej, det påverkar inte dem. Nej, men om det påverkar dem. Nej, men det var något som flög här. Jag tycker inte om det. jag måste ut i skogen och hitta spindastrå åt helvete. Det är bara en fjäril. Vad är det för... En nattfjäril? Har Nina Rung skrivit om det? Nej, det enda hon har skrivit om det är hur svenska damlandslaget inte har lika betalt som herrlandslaget i fotbolls-VM. Och det du kan väl också... åtminstone låtsas att du inte har suttit och obsessat över det här i din ensamhet? Den där frågan om tittar du på mycket porr borde ju vara hatar du kvinnor mycket? Jag har inte obsessat om den här frågan. Men jag tror också att det handlar om att de inte begriper vad det är. Ni har ingen skript så jag kommer bli rasande. Men jag tror inte att de här människorna begriper vad det här betyder. Den här. Nej, det tror inte jag heller. Men sen är det ju också att det påverkar inte dem. För att de är, de flesta av dem, välmående övre medelklass. De skiter i det. De har aldrig gjort ett heligt handtag i sitt liv. För jag, när vi satt tidigare idag så berättade jag om att vi skulle ta upp det här. Då sa Kristoffer från IRM-podd att han sa så här att ja, men det är lite ett ohedligt grepp att liksom peka ut enskilda personer och så ska de ta ansvar för det här. Varför då? Ja, men vänta. Och då sa jag så här. Ja, absolut. Det är ju sant. För att varken Linnea Claesson eller Nexvärd eller Gardet kan ju som enskilda plattformar
ta ansvar för det här. Det är inte rimligt. De kan ha andra fokusområden. Mm. Men om man säger sig vara feminist och man bedriver feministisk opinionsbildning, då menar jag nog att precis som om det hade föregått ett jättestort antisemitiskt dåd utfört av islamister, då hade ju faktiskt IRM nämnt det. Vi hade liksom, om vi inte var helt frånkopplade, att fast, inte var... Fast frågan jag skulle vilja ställa är väl snarare så här, om du... Få... Jo, men vänta, innan du, för nu har du dragit en ganska lång grej här. Hade du märkt av det här om inte du hade varit aktiv i fackföreningsrörelsen? Nu ringer det igen här. Ja, vi testar. Fort nu. Halloj? God morgon. Nej. Hej! Vad är det här med att ringa och inte säga någonting? Oj, förlåt. Jag har lite nervös. Oj, det gör ingenting. Hej Siri! Hej! Hej! Ja. Hur är det Siri? Ja, det är bra. Jaha. Vad har hänt sen senast? Oj, gud. Nu behöver inte vara nervös, Siri. Har du ätit tacos idag, eller? Eller thai-mat? Thai-mat? Nej, eller jo, förresten. Jag åt maten thai-mat. Ja, ja okej. Okay. Ja. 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 Mm. Ja, vanlig mat, alltså. Ja. Hur känner du inför fermenterade grönsaker? Va? Fermenterade grönsaker, hur känner du inför dem? Vad är det? Det är typ, man lägger in i på olika sätt och så låter man det bara ruttna. Typ. Ja, det låter rätt äckligt. Mm. Har du ätit kimchi någon gång? Nej, vad är det? Det är gott. YouTube kimchi. How to make kimchi. Och sen nästa gång du är på någon typ av sydostasiatisk restaurang, fråga om de har kimchi och sen äter du kimchi och bara älskar livet. Det är typ som surkål om du äter det någon gång. Mm, vet jag inte. Är det typ som sushi? Nej. Nej. Sushi är fisk, så att nej. Men det är typ som surkål. Surkål finns förmodligen på ICA, så det är bara att gå och köpa. Vänta. Det är någon som live researcher här på telefon. Ja, nej men Siri, vi måste gå vidare i programmet. Om du inte har någon fråga kanske. Ja, har du någon fråga? Jag skulle hjälpa dig med något segel, eller nu, med motorn. Nej men vad fan! Siri, vi hörs sen på Discord, jag är så trött på det här, vi hörs. Puss och kram! Nej, inte puss och kram. Ja, men i alla fall, vi var någonstans. Ja, nej men min fråga var så här. Det är väldigt lätt för dig, för att när vi pratade om det här förut så sa du, ja men det här är den största liksom feministiska grejerna. Och jag skulle i och för sig inte säga att jag har byggt en karriär på att vara feminist. Då hade jag kanske haft koll på det på ett annat sätt. Men jag har inte haft koll på det här. Det är klart att du har koll på det för att det är en facklig förändring och du jobbar inom det här facket. Är en feministisk fråga. Fast det är en facklig förändring. Det är klart att det är en feministisk fråga. Som involverar ditt fackförbund. Det är klart det gör. Det är enkelt för mig för jag får den serverad via ett mail. Ja. Men om du som feminist säger att du företräder X antal 100 000 kvinnor, då är det fan din plikt att ha någon som helst koll på hur löneförändringen ser ut för svenska kvinnor generellt. För vi kan prata om generella saker här. Absolut. Det är precis som men att jag säger du ska att... ha koll. Det är helt okej. Jag har inget problem med att du har koll på samtyckeslagstiftningen eller sådär. Jag tycker också att det är en fråga. Oj, sitter vi och dricker whisky nu. Men i alla fall... Nej, men alltså, jag tycker men, att det här alltså, är en för det jag vill stor säga fråga. Är det är ja, den största absolut. Frågan. Det är en skitstor fråga. Ja. Men min invändning mot det här är att jag ser mig själv som feminist. Jag hade ingen aning om det här förrän du nämnde det. Nej, men du har väl samtidigt inte en plattform på det sättet som till exempel Gardet har.
Där du liksom har profilerat alltså dig som en feministisk opinionsbildare. Blogg. Jag har inte profilerat mig som feministisk opinionsbildare. Jag har profilerat mig som opinionsbildare inom typ sexualpolitik. Mm. Så jag har kollat på sexualpolitiska frågor. Men jag, det jag gör är att vara djävulens advokat och säga att om inte Henrik hade jobbat inom facket så hade inte han heller tänkt på det. Nej, men vet jag hade inte vetat det här om Henrik inte hade börjat tänka. Det är jag har inget problem med själva den djävulens advokatdel. Jag menar bara på att svensk feminism, det är någonting som har gått helt förlorat i den. Om man har feminismen gått för långt, Henrik Vita? Nej, man känner du inte igen dig i den feminism saker du växte upp i? Man har missat saker. Jag säger inte absolut. Det handlar inte om att de har missat någonting. De har missat någonting. Nej, men jag tror att det handlar om det här. Inläst det. Det är liksom Instagram-feminism. Ja. Det är bloggfeminism. Ja. Det är extremt grunt. Ja. Det är ju skrivet för liksom, inte för att snacka skit om unga tjejer. Nej. Men det är skrivet för unga tjejer med bara hubba bubba i huvudet. Men det är veckorevin feminism. Nej, men det är, nej, men det är det. Men det är det. Jo. Nej, men det är det. Det är verkligen det. Nej, men det är skrivet. Det är referensen jag inte hört sedan 90-talet. Nej, men det är ju liksom, deras publik är ju unga tjejer på sociala medier. Ja, men jag är ju gammal. Men deras publik är unga tjejer på internet liksom. Mm. Och då måste de skriva så att unga tjejer, alltså unga tjejer idag, unga killar också för den delen, med tanke på alla de intryck man kan få på alla möjliga olika ställen, på alla möjliga typer av sociala medier och digitala plattformar och verkligheten och livet och all skit som finns. Det finns begränsat med tid för dem att lägga på saker. Ja. Därför så om man försöker rikta in sig på dem och ute efter deras pengar eller deras tid, då måste man paketera det på ett lättsamt sätt och så här. De pushar frågor så här, kroppshetsen, blä, blä, blä. De pushar frågor som är beprövade, som de vet funkar på sin målgrupp. Och sen så gör de liksom... Men det är ju samma frågor de har 10 frågor och så gör de en rewrite på varje grej. Och så rullar det bara. Det är trash. För att det är skrivet av skräpmänniskor för barn. Ja. Nej, men alltså det här är ju liksom den här typen av grejer som om du inte behöver oroa dig för din lön eller din vardag, så blir ju frågor om vem som ska städa när du är på semester eller om någon kommer tycka att du är fet på stranden om du inte har så långt. Det blir ju viktigt då. Vi testar att svara. Det är någon som ringer här. Prova att svara. Henrik? Veronjotan. Hej. Vill du fråga om en båtmotor? Va? Vill du fråga någonting om en båtmotor? Nej. Ja, vad bra. Nej, jag vill inte fråga andra saker. Ja, är du över 18? Jag tänkte fråga lite om internationella relationer. Oj. Det gäller feminism och sånt. Ja, oj. Kör. Mm. Det var jävligt seriöst. Det jag tänkte fråga mest, det är ju alltså... Bra. Oj, nu känns det som att det kommer komma en jättekonstig fråga. Jag laggar lite för att jag sitter med headsetet på. Men i alla fall, jag tänkte mest fråga angående hur man ska tackla det här med typ att Sverige så vi alltid pratar om du vet hur invandrare och tjejer har i Sverige. Eller de snackar ju alltid om hur de har det i väst. Men vi vet ju att det inte är samma sak i väst. Om vi kollar exempelvis USA. Så är inte det samma sak som i Sverige. Nej. Så jag undrar hur man ska bemöta det. Får jag säga en sak? För det första är USA extremt mångfacetterat i den meningen att du kan inte säga att en stat är lik den andra. Så du kan ju ha jätteliberala lagar i en stat och så är det annorlunda i en annan. Alltså USA, så här, USA blir ju relevant för den feministiska diskussionen därför att vi importerar väldigt mycket av vår människorättsretorik från USA. Alltså att de begrepp vi använder oss av både antirasistiskt och feministiskt, typ det här med fat acceptance var ju en grej i USA innan det kom till Sverige till exempel. Health at every size. Ja. Så därför så blir det ju relevant att prata om USA. Det blir ju relevant att prata om USA när USA har en stat som... När USA har en stat som börjar liksom försöka inskränka på abortlagar så blir det relevant för Sverige. Därför att vi vill ju väldigt gärna adoptera saker från USA.
Henrik ska gå och kissa. Ja, precis. Flera stater nu som har infört antiabortlagar. Ja, men precis. Och det börjar bli mer och mer pressande att kunna säga att västvärlden är inte så bra på det. Nej. och det här är ju problematiskt. Alltså jag vill ju ha, jag försökte pitcha inför det, för jag kommer precis tillbaka från att ha föreläst om hur den här reaktionära högernationalismen påverkar bland annat kvinnor och hbtq-personer. Och jag tycker ju att det faktum att Norge nu har skärpt upp sina abortlagar är väldigt relevant. För att det, Norge ligger ju väldigt nära oss i Sverige liksom. Men jag tycker att USA kan vara relevant i det här utifrån att vi får ofta intryck av det. Ja, jag tänkte mest att Sverigedemokraterna så här, de pratar ofta just om västerlandet, väst. Och, och det blir ju väldigt konstigt för vi tänker inte alls likadant. Alltså för det är liksom Sverige och USA, inte ens Sverige och Norge tänker likadant här uppenbarligen. Jag förstår inte hur man så jag tänker när de drar upp det argumentet, då borde man liksom, alltså framförallt på riksdagsnivå, då kanske man borde prata lite mer om att det faktiskt inte är så självklart, alla de här grejerna som feminism och abortlagar och det här, att det är inte bara i Mellanöstern man vill inskränka på det här. Nej, men det är ju en bra poäng. Alltså, det är ju lite samma som att man gärna pratar om kristendom som att det skulle vara den upplysta sekulära kristendom liksom som vi har i Sverige. Medan vi får faktiskt ha länder där kristna fortfarande könsstympar flickor och så vidare. Mm. Jag skulle säga att... Nej, för all del. Det var mest att jag ville ta upp den frågan egentligen. Ja. Jag skulle säga att det handlar inte så mycket om väst kontra någon annan region i världen, utan det handlar om vi som älskar frihet och de som hatar frihet. För samma människor som liksom vill inskränka aborträtten, de brukar inte tycka att det är jättebra med bögar. De brukar tycka att kärnfamiljen är det bästa som har hänt sen skivat smör. Och så här, det är mycket... Inte traditionell eller... Skivat smör. Skivat smör, ja. Har du aldrig blivit serverad skivat smör, då... Jag ska be för dig. Men tack så mycket för att ni svarade. Tack för samtalet. Ja, tack så jättemycket för att du ringde in och var normal. Ja. Skönt med någon som inte är utvecklingsstörd. Ja. Hej. Om du känner att du vill ringa in så har du numret här. Sluta, kan vi sluta snart? Nej, men jag känner att jag precis har kommit igång här. Ja, det är ingen nu, vi har en halv flaska whisky här. Bärsen är lugn. Snuset finns. Nu kör vi. Pang på bara. Ja. Nu händer det. Nej, men så här, jag tycker typ att det är väldigt lätt att sitta och åsikter om att feminister borde prata om si och så. Jag tycker att i ditt fall så blir det lite... Vadå, ska jag dricka istället för att prata? Jag försöker ju tysta kvinnor, Henrik. Jag förstår inte. Nu ringer igen. Det är så otroligt populära. Mm. Wow. Ja, men god kväll. Det är nästan värre än detta. Hej! Bra intro. Hej, vad vill du? Jag tänkte att jag skulle ringa ganska fort efter föregående talare här så vi inte hackar upp programmet så mycket. Mm. Spännande. Några observationer och kanske en uppmaning på slutet om det är okej. Ja. Vi får se hur vi tar på kritik. Innan du säger någonting, kommer du bete dig som en ABF-gubbe nu? Som sitter på ett sätt... Ja, men en så här klassisk ABF-gubbe som ska ha kunna en hel del. Då kommer vi lägga på. Men däremot så måste du vara över 18 och du får inte säga någonting om båtmotorer. Mm. Allting annat är okej. Okay. Jag ska försöka undvika det om bra bit över 18. Mm. Okay. Ja, då kör vi. Ja. Jag gillar det jättemycket, all er podd och sådär, så att ni får inte uppfatta det här som alltid mycket kritik. Jo, jag vill ha kritik. Ja, vi vill ha kritik. Henrik, du har hörts jättebra, rätt genom en avsnitt. Du behöver inte vara orolig, sitta med alla myggan i handen så jävligt fånigt ut. Vira, du är inne på din sjunde snus nu, bara så att du vet det, du kedjesnusar konstant. Men jag har du räknat hennes snus? Hur sjuk i huvudet är du? Ja, men så här, jag kedjesnusar alltid när jag dricker.
dricker. Därför att när jag dricker öl så liksom urvattnar jag min snus. Så den blir så här äcklig och börjar rinna. Och det är inget, varför det är inget sitter du och försvarar dig själv för? Jag försvarar inte, jag förklarar mig. Det är klart du gör. Jag gör exakt samma sak. Jag, eftersom jag tar dubbelsnus så är jag inne på min 12:e. Ja. Ja. Sen har vi de här med Google-korten. Men vänta, har du ingen kritik mot Axel? Varför skulle han ha kritik mot mig? Jag är bäst. Vänta, stopp innan, lyssna här. Hade du ingen kritik mot Axel? Nej, jag har inte det än. Jag älskar Axel väldigt mycket då. Jag blir bara glad när han gapar och skriker. Ju mer han gapar, desto gladare blir jag. Fan vad bra han är. Så jävla lätt. Nu lägger vi på. Så nu jävla lägger jag... Så jävla fan alltså. Det är beteendet. Jag är inte alls bekväm med det. Ja. Ja, men make equal. Du gillar inte make equal korten. Nej, men det är inget roligt. Det är inte roligt någonstans. Ni gör inget bra av det. De är värdelösa. Men då har vi ändå bevisat vår poäng att de är värdelösa. Ja, jo, men det är sant. Till om inte ens vi kan göra dem roliga. Nej, jag förstår. Det är Henrik, en sak till då. Du, bara, alltså, du är helt oförbehållsam så skäl. Du är den här Myras kommentar till Elaine Eksvärd som har hemestertext och börjar skrika om jag ska ha en butler, jag ska ha en butler. Myra har redan sagt detta på Twitter. Hon sa det jävligt snyggt och sa nej. Jag sa piga faktiskt. Jag sa piga. Och det vet ju alla om. Och så kommer Henrik in och jag ska säga så här. Det var faktiskt Henrik drog sin butler-kommentar före. Väljer du att bli arg nu, Henrik? Nej, jag vill inte bli arg. Ja. Jag lägger mig, jag viker mig. Ja. Ja. Det var jag ska ge Henry cred för den. Han tack. Sa butler, men jag tycker mer att så här, en butler är alltså det är roligare att säga att en feminist vill ha en piga. Ungefär som när Cissi Wallin. Ja, men ungefär som när Cissi Wallin skulle anställa en barnflicka som skulle vara en så här normkritisk barnflicka som skulle bo hemma sån. Tack för din kritik. Tack för samtalet, oh, kära tittare. Tack så mycket. Ja. Henrik blev arg här för att han tyckte att jag stod hans cred. Nej, det gjorde du absolut inte. Du skötte det snyggt. Ja. Det var, jag säger absolut, du gjorde ingenting fel överhuvudtaget. Jag har inga åsikter. Jag var bara lite tröttna. Just så, det. Om någon vill ringa in. Den står här bakom. Som vill kränka Myra. Så ringer ni in. Men du har ju blivit kränkt. Vill ni kränka Axel får ni ringa. Nej, vad ska ni kränka mig för? Däremot, jag har ju redan pratat om att man kan lyssna på vår podd på olika ställen. På grund av det här. Man kan också bli Patreon. Men man kan också sponsra podden Haveristerna. Visste ni detta? Nej, jag visste inte det. Nej. Berätta mer. Kontakta mig. Nej, gör inte jo, det. Jo, ring mig. Axel Öhman. 0761-03-8818. Jag tar helst emot spons från Adidas. Jag behöver fler skor. Mm. Det är jag, Imelda Marcos. Jävla konstiga skor du har på dig. Det är de bästa skorna. Alltså de där är inte mina snyggaste skor. Det här är mina snyggaste skor. Det ser ut utan som tvekan. Det är så tyg och det är någon slags strumpa du har på dig. Mm. Inga jävla skosnören. Och varför har du på dig höga strumpor i dem? För att jag är vuxen. Nej, för att du är gammal. Nej, men det är bara 1500 tjejer som har steps. Väx nej, upp, Henrik. Väx upp. Metrosexuella män har också steps. Jo, men tycker du att jag är metrosexuell? Du kanske borde vara det. Ja, jag kanske borde vara det, men är jag det? Du behöver trimma ditt skägg. Jag behöver inte trimma mitt skägg. Jo, det där är rasism. Det. Nej, du behöver trimma ditt skägg. Faktiskt, för att det är väldigt så här fluffigt på sidorna. Det ser inte bra ut. Det där kommer du inte få ligga på. Och jag vill inte ligga, jag är Volsel. Jag är Volsel. Jag vill spela WoW om hon bra. Ja. Jag tog för övrigt jag och jag vill bara påminna på om att vi kan ringa in till det här numret och berätta om hur Axel ska raka sig. Alla mystics på plus 15. 073 774 Joel. 65. Jag vill tacka Torun. Jag vill tacka andra Joel. Vi klarar det, vi är vinnare. Är vi klara typ? Nej, jag är inte helt övertygad för att jag tror att alla har gått typ bara sitter och dricker och alla har glömt och bort har att vi sitter här och livesänder. Ja, men då kör men vi. Har vi ens några som kollar då? Vi kanske ska liksom sitter vi bara ingen och pratar. Aning. Klockan är bara 23:09. Jag känner att jag börjar komma igång nu. Ja, jag börjar tagga till. Nu känner jag. Där är den här jävla mördaren igen flög omkring. Jag gillar den här skärmdumpen. Det här är en bra skärmdump, vänta.
Den här gillar jag. Våran, det ser ju... Tittarna, så... Ja, det där var jätteutvecklande. Det där är en jättebra skärmdump. Ja, visst är den rolig? Var har du fått den? Men jag tog den precis nu. Jag tittar på vår livestream här. Vi är 60 tittare faktiskt. Och där ska vi hitta. Men det, i alla fall... det är fler tittare än vi någonsin har haft. Vi har kört haveristerna i samma rum. Så att... Vi måste... Ja. Oj, vi har ju en chatt här som vi helt har missat. Nej, men skit i chatten. Ska... Skit i chatten. Det är ingen jag idé. Är hemskt ledsen att vi inte har koll på chatten. Vad säger du då? Ja, om vi tar nu senaste. Hej chatten, vad kul att ni är med. Vänta en sekund. Jag går tillbaka till 23.00. För nu är det 23.10. Jag sympatiserar med Axel. Jag behöver också en klunk starksprit, säger Ida. Ida som är min researchkompanjon i kriget mot Lamotte. Lamottis, ska vi ringa med Lamottis? Skål, Ida. Har du ju något nummer? Men vi hade ju en hel, vi hade en hel lista. Det var ju du som pratade om listan. Ja, den ligger där i... Det ser ut som Axel har frysta smådjur i sitt skägg. Han, så hur ska de annars klara vintern? Ja, men... Schonke säger Axel har höga strumpor för att verka äldre än hans skosnöreslösa skor får honom att framstå. Det är sant. Det är bra gubbpoäng. Det hade ju varit bra om någon av er hade ringt in så att vi slutade svamla utan riktning. Har ni någonting annat? Har det hänt någonting den här veckan som gör att man bara vill spränga sig själv i bitar? Jag har haft Johan, en ganska oförrättslös vecka. Okay, jag har inte ens bråkat med någon. Jag har mest gjort olika typer av zingers. Jag har bråkat med Lamotte. Men jag var ju tvungen att sitta och prata en kvart om Lamotte. Pratar du bara en kvart? Snart kommer vi andra säga så här som när jag bråkar med din. Nej, men vänta nu. Nej, stopp. Stopp och lyssna. Men Henrik, för helvete. Anledningen till att jag har skrivit om Lamotte är därför att jag tog på mig att jobba en vecka med specifikt Lamotte. Därför har jag skrivit om Lamotte varje dag. Så när jag säger någonting om Linnea. Nej, men du har haft en obsession med Linnea Claesson i typ 2 år nu. Nu ringer det. Nu kommer det. Nej, men vet du vad? Det där är ju samma. Det är ju... Men svara! Jag blir så arg. Jag vet ju vem det här är. Ja, hej. Ring Lamotte nu. Ja? Har ni ringt Lamotte? Testa att ringa Lamotte. Du har ju hans nummer. Nej, men vi ska inte ringa Lamotte nu. Men vi ska inte ringa Lamotte nu. Kan inte? Nej, men kan inte ringa någon av idioterna från hans testa. Kommentarsfält istället? Nej, men ring bara. Men vad ska du ringa Lamotte 10:15 på kvällen? Nej. Ja, vi hör dig, okända lyssnare. Lägg på bara. Var är listan med de här människorna? Men vi har inte den listan. Den listan är en bunt med domar och en dum bunt med personer. Vi har inga nummer till dem. Det är inte, ja, men jag har ett nummer till en person som jag har tagit fram. Vi ringer den personen. Lamotte ska du prata med i... Jag kan ringa Lamotte nu. Vad ska vi prata med honom för? Varför skulle han svara kvart över 12? Han kommer inte att svara, men du kan få hans nummer av mig. Vänta en sekund. Nej. Jag tycker vi kan ringa Thomas igen. Jag saknar honom lite grann. Ja, jo, jag förstår det. Men vi kan ringa Lamotte. Han sitter med kuken ut som vanligt. Det här är ju det han har smsat från. Okej, men då tar vi det här. Så ska ni ringa Lamotte? Det är någon slags angelös kod här. Ja, men kan ju ringa från din telefon lika gärna. Kan du ordna men det? Men ta en annan mobil och lägg den här bredvid bara. Vad är det för fel på dig? Men ring från din mobil. Det är ju inte, vi behöver inte använda det. Ja, men vad är min telefon? Där. Okay. Så lägger du den under där. Så tar vi inte ut Jesus Kristo. Du får det här av mig. Så. Varsågod. Nolla, sätter man nolla. Ja, vi kan i och för sig säga. Ska vi säga nej, det? Nej, du ska inte säga det. Du ska bara visa det för mig. Kommer en tjura ögon nu. Ja. De har hängt. Men jag tror att det här är typ ett sånt här jobbnummer. Alltså det här är ett... Jag tror inte han använder det här. Alltså lägger han nu ut. Nu kommer en mobil här. Ja. Där. Ja, du har ju den där så att du kan ju... Ja, men om vi inte... 07... Nej, det är klart jag inte. Jag är dum i huvudet. Är du inte det? När du kommer till att anonymisera folk så är du dum i huvudet. 0990 slutar det på, det kan du säga. Jag sitter med det här. Pass att du vet. Jag är på din sida.
Det är väldigt dumt att vara det. Det är inte bra på hennes sida. Ja. Okay, jag tänker utgå dig från min sida. Jag som håller mig lugn liksom, kan bete mig. Mm. All night long. All night. All night. Ja, jag tror att den ligger lite långt. Säg något efter pipet så har jag av mig. Det funkade inte. Nej. Du hade någon av de här idioterna. Ja, men alltså det var ju liksom du som pratade om att jag hade en lista på de här. Så att nu har inte jag tagit fram det. Kan vi inte bara ringa någon på random? Och fråga dem så här, hörru, vad tycker du om det här? Nej, nu ska du få skit. Äckliga typerna. Är du med och hjälper henne att leta fram? Nej, men ni kan prata så letar jag. Jag är ja, men du kan läsa det så pratar vi. Det är bra. Mm. Strålande Axel, arbetsfördelning. Annars. Jo, det går bra. Hur känner du inför den generella arbetsfördelningen nu när vi sitter så här? Fan, Magnus är så jävla mycket bättre på att diskutera så här när vi slöt i. Du tänker på Magnus S. Bengtsson? S. Bengtsson som sitter på IRM-podd och de som har föregått oss. Mm. De som gör andra saker som bara sitter och svamlar i timtal och man skrattar. Mm. Bra. Det är kul. Ja, kul. Det är kul när det är kul. Här kommer en ny person. Nej, jag har ingenting. Mm. Det här känns som Popsicle 20... Varför då? 98. Vänd upp blicken. Han bara kommer och vill ta ett kort och ska omedelbart kränka honom. Vad ska det vara bra för? Ja. Det är konstigt att du inte har några vänner. Mm. Jag kan... när jag... Jag glömde ju att ta med mig den här Make Equal-kortleken hit. Så jag tror att jag åker hem och hämtar den. Mm. På vägen hem så var det typ något så här fotbollslag med kids. De kanske var 10, 11, 12-ish. Mm. Och jag står lutad så här med ryggen mot tågets färdriktning. Och så var det ett barn som stod framför mig. Och jag visste så här, eftersom han inte höll i sig, barn är ju värdelösa. Mm. Han står framför mig och jag visste så här, förr eller senare när tåget stannar, då kommer han tro att han kan parera det. Men han kan inte för att han är useless. Jag vet att han kommer trampa på mina skor. Jag vet att han kommer smälla in i mig. Så när det hände första gången, då var jag beredd och så här, nej, nej, stopp min kropp. Fångade upp honom. Då tänkte jag så här, nu kommer han inte vara utvecklingsstörd. Och nu kommer han hålla i sig och klara av det här. Nästa stopp. Nej, stopp min kropp. Och det är liksom 5 eller 6 stationer hem. Varenda fucking jävla station. Men han kanske behövde närhet. Stopp! Min kropp. Du vet. Han behöver inte närhet. Han kommer ha rösträtt om ett par år. Ja. Om du, varför gör du det här om och om igen? Du bara misslyckas. Du ramlar genom livet som ett misslyckat jävla skåp. Håll i dig bara. Hur svårt ska det vara? Var du annorlunda när du växte upp i Stockholm? Ja, absolut. Nej, du var skit. Var du verkligen det? Ja, jag var... Vad är det här? Vad är det här för påhopp? Nej, men alltså, jag bara får för mig att du var överhuvudtaget inte... Är du annorlunda? Men jag var ju normal. Nej, jag tror inte det. Tror du inte? Nej, jag tror att du det var den värsta skitungen någonsin. Hej! Hallå? Hej! Hej, det här är seriöst. Jag tänkte prata om Kajsa Dovstads artikel. Vem vad? Kajsa Dovstad? Ja, det var den som du läste. Ja. Snabba makaroner. Jag tänkte bara, jag är ju mod på massa högersidor och så. Och det verkar som att alla tycker att hon är efterbliven. Mm. Jag har aldrig sett en sån stor uppslutning. Nej, men det är väl en väldigt rimlig slutsats med tanke på texten hon skrev. Ja, men du undrar, vem är det hon skrev den för? Jo, men, ja, men det är enkelt. Det är person vi inte har en aning om vem du är. Absolut inte. Men, men det är ju inte mediastarka människor. Alltså folk med stora Twitterkonton eller dittar och nattans. Alltså det kommer finnas jättemånga människor som känner igen sig i den här texten. Det tvekar jag inte på. Och alla vi, inklusive oss, som inte gillar texten, kommer vi budbärare av det.
Alltså, det är vad som kommer ske. Det är precis som KD-texten med Ebba Busch Thor som vi har diskuterat i tidigare avsnitt av Haveristerna. Utan att gå in på det. Men det är vad som kommer ske. Alltså, folk kommer liksom uppfatta den där texten som extremt igenkännande. Och så må det vara. Och jag hoppas att vi tog upp lite av det. Just att, nej men det är ju, folk känner ju så inför det. Men ska vi bekräfta det? Eller ska vi på något sätt diskutera och bekämpa den frågan? Mm. Förstår du vad jag menar? Jag tror jag. Nej, men hur ska man annars göra då? Alltså så här, alltså man kan ju, man kan bara tiga ihjäl det också. Ja, jo absolut, men för det är ju inte det, det är ju som en fullständigt debil på en stor plattform. Den kommer inte tigas ihjäl. Den kommer liksom diskuteras, den kommer debatteras och sen kommer det komma ett bakslag om ett par veckor där folk har en bunt åsikter om den här texten, om det var nog ändå så ganska igenkänningsbar och i, ja, nu är det nog så här. Dittan och dattan. Men jag tror att man måste ha i, när man ska kritisera skiten, så ska det vara utifrån just det här, att tanken om att ska vi bekräfta åsikten om att ja, men du gick hem en kväll och du hittade inte din ICA-butik med dina snabbköttbullar. Och, eller ska du bara liksom låta det vara så här att ja, men nu gick jag in på en arabbutik och det var fel och jag mår dåligt och jag fick ingen mat i magen. Alltså så här, det är ju inte det som är grunden. Vi kan inte acceptera att det är till grunden för vad, hur vi ser på invandring. Det är inte okej. Okay. Förstår du vad jag menar? Jag tror jag förstår vad du menar. Att det är lite av en bajsmacka utan en kant att gnaga på. Precis. Snyggt. Hur man än tar en tugga kommer man få lite bajs i munnen. Det kommer smaka bajs, inte skivat smör. Mm. Mm. Ja. Är du i Stockholm över? Ses vi i Gullmars sen? Vi tar på Gullmars helt enkelt. Ja. Tack människa som inte vet vem det är. Men du har sagt det varenda gång. Det är inte kul längre. Det var kul första gången. Nej, men om vi bara... Okej. Okay. Ja. Hej då, Tess! Ja. Ja. Har alltså, det är ett problem. Jag vill ju jättegärna ringa den här personen. Men det finns två stycken som heter som han på samma ort. Mm. Så det blir lite men ring den andra då. Där fanns ju bara en. Mona. Mm. Ja, vi kan ringa Mona. Mm. Mona har det här numret. Oj. Ring henne. Ring henne då. Fråga om hon hade kuken framme. Jag skulle fråga Mona om hon hade kuken framme. Ja. Alltså, du antar hennes kön. Oj, det inte det ringer här. Helvete vad vi är populära. Alltså. Ja, hej. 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 Har jag ringt till haveristerna nu eller? Jajamän, ja, sant. Det har du. Ja, bra. För jag ligger efter på tvn så jag hörde inte. Ja, okej. Hej, min man hetsar och ringer för ni lät direktionslösa och jag har haft åsikter. Ja, berätta om dina åsikter. Vill du säga någonting elakt om Axel så har du företräde. alltså jag gillar Axel. Han hatar människor och det gör jag så det är bra. Det är så jävla orättvist. Rasismen i Sverige är död, det är vad vi kan konstatera. Också, men. Men? Nej, men jag grejer så här, när ni pratar om kroppspositivism, ja. Vilket ni har gjort i typ 2 år, så låter det alltid som att det är så här, ja men folk som väger 1000 kilo och vill fortsätta vara feta är det handlar om. Ja. Har det verkligen låtit så? Alltså, nej, men det är så vi har pratat om det. Det är så vi har pratat om det. En timme sen kanske. Mm. Jag köper detta. Jag köper inte detta. Ja, men okej. Ja. Du får fortsätta och kör. Ja, tack. Ja, men okej. Ni andra kanske inte håller med. Men grejen för mig som... Jag har alltid varit svinsmal. Mm. Och har hatat min kropp ändå. Och så upptäckte jag kroppspositivismen på Instagram. Och märkte att jaha, man kan se ut på alla möjliga sätt och det är helt okej. Mm.
Och det gjorde en sån jävla skillnad för min självbild. Jag liksom slutade hetsträna och liksom ätstörnings... Ja, ah. Äta. Men jag gillar ju kroppspositivism. Jag vet inte om jag har pratat om det, om det så. Får jag säga en sak? Alltså, ja. Ja, det var länge sedan du sa någonting, Henrik. På riktigt. Det var inte så menat. Men alltså, känner du på riktigt så att vi har alltså så här dömt ut kroppspositivism? Men hon sa ju precis det. Så att... men låt det vara. Men så här, jag har inte lyssnat på precis alla avsnitt. Varför har du inte gjort det? Jag började lyssna hyfsat nyligen och jag har lite att ta igen. Men, ring tillbaka när du har lyssnat på alla avsnitt. Nej, men jag tänker så här, det är irrelevant liksom. Det är så här, vi behöver inte ifrågasätta din upplevelse. Om du säger att du tycker det, så ja, du tycker det. Jag tycker så här, att kroppspositivism är en sjukt bra grej. Hade det inte varit för kroppspositivism typ när jag var tonåring och så här, den liksom, feministiska diskussionen började, så handlade det ju mycket om att man la upp liksom vanliga kvinnor som fick visa sig nakna i Veckorevyn och säga så här, jag är inte perfekt och jag tycker att det är lite jobbigt. Så att kroppspositivism tycker jag är en jättebra rörelse. Den har gjort jättemycket för mig också. Och jag tycker att det är lite synd att det inte finns särskilt mycket motsvarande för män. Därför att jag tror att många skulle må bra av det. Ja, men eller hur? Min man är tjock och liksom, han brukar skoja om att eftersom Axel leder så behöver inte jag säga någonting i den här frågan. Ja, ja. Eftersom Axel vad? Kallar du mig tjock? Det känns att vara man och vara tjock liksom. Och ja. Det är inte samma upplevelse för dem som får, det är för oss liksom. Får jag? Vad sa du? Jag har. Så här. När det kommer till kroppspositivism. Min erfarenhet är att det brukar oftast handla om att man kan liksom väga hur mycket som helst, men det är okej om man får göra det, man kan vara hälsosam ändå, och det är sant. Du kan vara supertjock och fortfarande vara mycket mer hälsosam än en smal person. Det är fullt möjligt. Men det här du pratade om, att du alltid har varit smal och att det har varit problematik med det. Jag tycker inte att kroppspositivism, som jag har sett, någonsin behandlar att det är ett problem att vara för smal eller att känna den här... Nej, alltså det var inte så jag menar, utan liksom, det är ingen som säger att det är fel att vara smal. För det är ju som ni sa, man kan ju fan vara hur smal som helst och ändå hälsosam. Jag menar, men, jag styrketränade 8 gånger i veckan, så jag var uppenbarligen hälsosam, men jag hatade mig själv. Ja, ja, men alltså problemet är väl mer så här, som jag ser det då, som kvinna så spelar det ingen roll liksom. Du kan ju aldrig vara smal nog eller kurvig nog eller cellulitfri nog eller någonting annat. Men det jag vill komma till, det är ju att alla de här som håller på med kroppspositivism, det är ju tjocka kvinnor. Ja, men jag tror så här, att det är för då, att det är så, om vi som inte, jag är inte tjock liksom, och jag är inte smal heller, eller jag har en sån här normkropp. Jag kan inte börja lägga upp halvnakna bilder och bara, kolla på mig, för att det blir också konstigt. Jag har ju fortfarande en normkropp liksom. Men det är väl lite det som, alltså det jag kritiserar med kroppspositivismen är väl inte att, alltså det är som min personliga beef med kroppspositivismen är väl inte just att det liksom är... Va? Han vill sluta viska saker. Jag vet att du vill säga någonting, men nu får inte du prata. Nu pratar vi om kvinnliga utseendeideal här. Du får inte säga någonting om det. Nej, det förstår jag, men nu är det det vi pratar om. Alltså, det som har varit stärkande är ju just att kvinnor som är relativt normala, för att så här är det ju, om man ska se det utifrån alltså det här med att vara normsmal eller normalsmal eller vad man nu kallar det. Det är ju därför att den största gruppen människor hamnar i den gruppen. Eller den största mängden människor hamnar i den gruppen. Så att ska man titta utifrån vad som är mest stärkande, så skulle det ju vara att visa att ja, men den här gruppen som är viktmässigt normsmala, att de också, fast de ses som normsmala, också har olika typer av utseende brister liksom. Jag kan ju ta, och det här har jag pratat om när jag har liksom lagt upp, typ när jag har lagt upp halvnakna bilder, och så säger folk, ja men det är inget svårt för dig att göra det. Jo, men det finns smickrande sätt och mindre smickrande sätt att ta bilder på mig när jag är naken också.
Ja, men det är klart det är svårt, det håller jag helt med om. Ja, och det viktiga är ju ärligheten i det. Det viktiga är att man får se riktiga kroppar. Och därför så blir den här kroppspositiva rörelsen ett problem när det bara är, som Axel säger, väldigt tjocka kvinnor. Därför att det blir någon sorts... Istället för att vara en rörelse om att alla ser olika ut och det är okej, så handlar det om att om man är tjock så ska man slippa kritik. Eller man ska slippa höra att man är tjock. Och det är väl det vi har kritiserat egentligen. Inte att... Oj. Alltså jag känner så här... Jag har faktiskt räckt upp handen. Ja, men jag skiter i att du har räckt upp handen. Nej, okay. Jag känner så här. Tittar man på kroppspositivismrörelsen i Sverige, då är det tjocka kvinnor som kör mycket så här, them skinny bitches. Mm. Och det finns liksom ingen förståelse för att även tjejer som är smala kan må dåligt över sin kropp. Men det är klart, det är olika personer. De som följer på Instagram har ju helt olika attityder. Men det handlar liksom aldrig om att den här kroppstypen är bättre än den andra, eller jag är tjock och därför är jag bäst. Eller det är så här... Nej, men jag tycker den kroppspositiva rörelsen på Instagram är bra. Jag har ingenting negativt att säga om den. Och jag tycker att det är jävligt nice. Alltså så här, whatever. Jag tycker att Stina Wolter är en pajas liksom. Men jag tycker att det är nice. Wolter? Ja, Stina Wolter. Okay. Jag tycker att hon är en pajas. Jag tycker att det är skittöntigt att hon ska göra en grej av att någon tonåring skriver en taskig kommentar för att hon 50 plus dansar runt i underkläderna liksom. Så, jag tycker att hon är en töntig person. Men jag tycker på riktigt att det är skitbra att man kan gå ut på Instagram och se människor i olika åldrar, olika vikt, olika whatever. Det tycker jag är svinbra. Det vi har bråkat med... Ja, jag vet att du vill säga någonting. Det vi har bråkat med, det är de här människorna som sitter i olika feministiska diskussionsgrupper och bara så här, smala har det så lätt. Hur kan de inte tycka att de är privilegierade för att de är smala? Ja, och så vidare. Det är det jag menar med att de är liksom, har ingen förståelse för att man kan vara smal och må dåligt över sin kropp ändå. Mm. Nej, men precis. Och det har jag eftersom jag liksom varit underviktig större delen av mitt liv. Och det är så här, jag var ju aldrig... Får jag säga en sak nu? Så, ja, tack. Jag vill, för det första, alltså, jag tog illa vid mig på riktigt att du sa så att vi har framställt det så, ja, men, så ensidigt. Och du kan ju uppfatta det så. Och då blir jag ju störd på grund av att vi har uttryckt det så. För det är fel. Precis allt det Myra förklarade ställer jag mig bakom. Och hon sa det bra. Utan det var så att säga, jag blir så här orolig över att du har lyssnat på oss och fått den uppfattningen. Det stör mig. Alltså det är inte, det vill inte jag vara en del av. Och det vi har pratat om ikväll, om när vi tog upp det här med släppsarongen och allting från gardet. Det är ju inte en sak, alltså det kan ju vara viktiga frågor. Men det är ju bara att det missas också andra frågor. Där man överhuvudtaget inte diskuterar. Och det, ja, nej men... Jag vill inte vara den som är den. Nej, men alltså vi kanske ska göra så här. Vi kanske ska nyansera oss själva helt enkelt genom att göra ett kroppsavsnitt. Vi kanske kan bjuda in någon typ av kroppspositivismaktivist till podden. Men det skulle vara skitkul. Ja, men vet... Ja, absolut. Det köper jag också. De kommer ju aldrig ställa upp. Liksom era åsikter. Det är klart ni raljerar, ni vet. Så då går ju inte alla nyanser fram alla gånger. Nej, alltså... men jag tänker så här att vi... Vi har försökt. Vi har försökt prata med Lady Damer. Få vara lite crank nu. Alltså, vi har testat med människor. Och de vägrar ju. Och det slutar ju att när de vägrar... Så har vi, då sitter vi enskilda och diskuterar deras dumheter. Och då blir de ännu mer kränkta över det vi gör. Och så är det bara så. Ja, det blir fånigt liksom. Ja, jag fattar absolut. Men, för att säga en sak. Vi måste någonstans fortsätta och ge andra människor chansen att ringa in. Och att vi har en person vi vill ringa upp här till. Vi ska ringa någon. Men innan vi lägger på så vill jag bara säga... Jag tycker att du är fin som du är. Men din pojkvän skulle kunna äta en sallad någon gång i veckan.
Men alltså, det var jättebra att höra det där. För att jag tror att, alltså, framförallt för att jag kan känna typ att jag vet hur mycket den kroppspositiva rörelsen gjorde för mig. När jag liksom hade mycket kroppsnöjor. Och hur mycket den fortfarande gör för mig. Så att det är inte alls det jag är ute efter. Och alltså, vi kanske skulle kunna vinna på att vara lite mer nyanserade i den frågan. Och prata om även saker vi tycker om i princip. Fast inte de människor som driver de här frågorna. Jag har en till grej. För så här... som kvinna är det ju också mycket, mycket jobbigare, apropå det här med din pojkvän, att han har mig som ideal. Alltså, som kvinna så är det ju mycket, mycket större kroppshets. Som man, då spelar det ingen roll. Man kan ju se ut som liksom ett jävla skåp. Jag vet ju att han pratar om liksom hur det är att vara tjock. Liksom, han får ju ändå skit, precis som kvinnor får. Om man tränar så står folk och så här hånapploderar. Men om man inte tränar, ja, men då är man bara en tjocklatis. Mm. Liksom. Oj, det låter helt sjukt. Var tränar han någonstans? Okej, jag menar att det är ett specifikt ställe utan så allmänt i samhället snarare. Ja, jag har ju en gång tränat i mitt liv. Jag kan ju aldrig påstå att jag har varit någon typ av smal. Men när jag har tränat, jag vet inte, jag har aldrig stött på det. Men jag tvivlar inte på att det händer. Men då behöver de byta gym bara. Eller alternativt vänta utanför med en hammare och ta itu med dem som skrattar. Ja, det är ju min lösning, men han är inte riktigt lika våldsam. Nej, men du kan ju skicka ett PM till mig på Facebook, så löser vi det där. Mm. Bra. Jag ska lägga på nu, men ni kan inte prata med mig. Tack så mycket. Tack för att du ringde. Hälsa din pojkvän. Puss och kram. Hej. Puss, puss. Hej, hej. Nu är det så, våra kära lyssnare, att vi, du får nog testa. Vi gör ett förslag, vi ett försök att ringa en sån här person som har lagt en klandervärd kommentar. Måste ju läsa den klandervärd kommentaren. Nej, gör inte det. Utan bara ring upp den. Oj. Testa det. Vi testar att ringa och ser. Vi kan nog inte ringa från den här, för nu är den nog låst igen. Ska Men ring från din telefon. Mm. Eller ring från min. Ja, ring från vilken du vill. Den här. Vi ska göra ett försök. Jag hoppas att liksom, om någon vill att vi ska sluta så kommer de köra bort oss. Jag måste kolla YouTube under tiden. Varför måste du det? Nej. Men de pratar med oss på YouTube. Här har du nummer. Om du vill. Okay. Känner du att det här är bra TV? Lite långt. Är det här bra TV? Mm. Ja. Okej, då gör jag där. Kameramannen vill ligga med oss, men det går inte. Så jävla obehagligt. Ja, men vi har fortfarande 60 tittare, så jag tänker att det är bättre än det var när jag tittade sist. Så att vi kör. Aldrig varit Nej. Men då ringer vi till en person här och så ser vi om det är någon som svarar på det här numret. Nu ska vi ringa till Danne. Mm. Jag hoppas att han är den typen av boomer som svarar med hela sitt namn. Annars får vi fråga. Ja, hallå, det här är Danne Idiotjävel. Vi provar att ringa och så ser vi om... Det är lite sent att ringa till folk. Det är väldigt sent. Men vi provar. Jag tänker mig att han sitter hemma och super på kammaren. Vi provar. För han är en loser. Det kan inte gå och hända sig i förväg. Spänningen är olidlig såna här gånger. Svara. Opponenten du försöker nå. Kan inte ta dig. Han har gått lagt sig, dementa gubbjävel. Finns det att ringa folk så här sent? Ja, men det går inte. Nej, alltså det är lite sent att ringa folk. Mm. Men vi har en Mona också. Kan vi inte ringa Elaine Eksvärd? Nej, det är för sent att ringa folk, så har vi ju precis. Men du hade ju Mona, sa du ju också. Ja, jag har ju Mona. Ja, ring henne då. Men vet vi att det är rätt Mona? Ja, just det. Mona visste vi att det var rätt. Mm. Jag har varit ganska thorough. Gjort en hel del research. Mm. Mm-hmm. Då tar du Mona. Ja, vi söker upp henne igen. Där har vi en. Det fanns bara en, tror jag. Så, det finns bara en. Mm. Men det är också, vi ska komma ihåg att det här är ganska gamla människor.
Nej, men det är väl inte ett problem med att de är äldre. Nej, men gamla människor går och lägger sig tidigt, är det? Ja, jo, det så kan det vara. Gamla människor måste fortfarande ta ansvar för hur de beter sig. Men vi får kanske ringa, vi får sätta oss typ en söndag klockan 11 om vi ska få tag på dem. När de kommer hem från kyrkan. Ja. Där de har varit och bett om att folk de inte gillar ska bli våldtagna. Ja, som man gör. Mm. Mycket rimligt. Vad har Mona skrivit då? Så att vi kan få se. Ja, vi kan kolla vad Mona har skrivit. Mona har skrivit. Det går inte ens fram signaler. Vad är det här? Nej, jag tror att det är det här som börjar. Jaha. Hallå? Nej, inte där. Mona. Välkommen till Telia. Nej, men jag tror att de har sovit. Ja, de sover. De är för gamla. Så att vi skulle ha ringt dem lite tidigare ikväll. Eller så får vi sätta Vi skulle ha haft allting. Ja, det är en annan fråga. Nej, men vi kan säga så här. Med tanke på det här lamotteriet. Om ni såg Myra sitta här och dra backstoryn. Mm. Innan vi satt här alla tre. Det här är ju en oförrätt. Och... Jag har redan förklarat varför jag har skrivit så mycket om den. Men, alltså blodshämnden är för evigt. Blodshämnden är för evigt. Men poängen med att jag skrev så mycket om det, Henrik, var ju för att han skulle aldrig kunna säga att han inte hade sett det. Mm. Nu har han hört av sig. Det har jag för sig inte sagt. Men Joakim Lamotte hörde av sig och sa att vi kunde... Att han, skulle du ringa honom och få svar på alla dina frågor? Ja. Så nu behöver jag ju inte pinga in honom en gång om dagen längre. Och nu är jag klar, liksom. Det samtalet mellan Myra och Joakim Lamotte, det kommer eventuellt dyka upp kanske på Patreon, va? Nej, men jag tycker vi ska släppa det som ett vanligt bara extra bonusavsnitt. Men jag ska prova prata med honom i veckan. Alltså, du kan ju prata med honom och se vad han säger. Yeah, this Justin. Jaha, vad hänt nu? Assholes Online har hyllat Greta för hennes bild med Barack Obama och hela den här. Greta är en toppen person. Mm. Sluta flyg till Frankrike då! Jag tar avstånd från den här blodshämnden. Jävla förbannad! Alltså... Kan du inte berätta varför du är arg, Henrik? Använd dina ord. Använd dina ord. Jag är så jävla kissnödig. Mm. Jag vill bara okay, men dra gå och kissa, den här. Gå och kissa och sen använder du dina ord för att berätta. Hur länge ska vi hålla igång det här samtalet? Tills någon tröttnar. Ja, okay. Jag bryr mig inte. Ja, nej, men okej. Okay. Men om ni kommer på något nytt samtal och hantera eller... Vi kan göra så här. Det kanske är någon som vill ringa och ställa någon mycket smart fråga. Ja. Prata om thai-mat, prata om fermenterade grönsaker. Prata om kropps... Nej, inte kroppssätt, jag har pratat om. Prata om Joakim Lamotte. Prata om sexism på internet. Prata om att vi är klandervärda. Prata om att du själv borde gå och köpa rep. Prata om... vad fan du vill. Ring, så svarar vi. Nu kör vi. Häng med! Vi har tappat en lyssnare. Eller en tittare. Vet vi vem det är, så vi kan ringa upp den personen och fråga om hen hade kuken framme när de stängde av streamen. Vi kan ju bjuda in en gäst, liksom. Ska vi ha en gäst? Ja, men vi har så mycket tomma ölburkar här. Vad är detta? Kasta ut skiten. Jag tycker det är sjukt. Ja, varför sitter vi i en jävla bod? För att det är bod-tv. Men det är så efterblivet. Vad fattar inte? Hej och välkommen till bod-tv och haveristerna. Ja, hej. Hej! En fråga. Mm? Ja. Det här är en bra fråga. Jag hörde inte för att det är en massa pajasar här ute som håller på och låter när vi spelar in. Vi försöker producera bra content här, Kristoffer. Nej, men så här. Joakim Lamotte, det här finns ju faktiskt, om man vill läsa mer om Joakim Lamotte så kan man gå in och titta på Paragraf har skrivit en del om honom. En man som heter Anders. Paragraf, vänsterextremistsidan. Mm. Men Joakim Lamotte var ju en gång i tiden en quote-unquote riktig journalist. Och jobbade på SVT bland annat och skrev krönikor. Sen försökte han göra karriär på att vara feministpappa. Han har också jobbat på Uppdrag granskning, va? Ja, det var på
SVT. Så att Joakim Lamotte, när jag först märkte av Joakim Lamotte, det var ju när han började försöka vara feminist. För att då var det det som var det heta, liksom, att vara, det var ju innan det blev hett att vara Sveriges, för att få in Swish. Så han skulle ju feministblogga som pappa, och han pratade mycket om att han hade fått en dotter, så nu hade han plötsligt förstått hur jobbigt det var att vara kvinna, och han skulle blogga om feminism. Det där är hederskultur. Ja. Och, va? Varför ska Popsicle vara med? Jag vill inte ha någon gäst här. Vi har någon bra åt halvete. Nej. Men, så att det som händer då var att Joakim Lamotte går ut och ska feministpappa blogga. Och börjar skriva om feminism. Och skriver så här ganska vettiga saker egentligen. För att det han skriver om är ju såna här, det är sjukt att små flickor inte får spela fotboll och sånt. Ja, men alltså det var inget fel på det han skrev. Problemet banalt. Då, ja, det var banalt, och problemet var att det fanns andra feminister som hade tagit upp de här frågorna och skrivit om dem 1000 gånger innan Joakim Lamotte. Så att han fick lite kritik då för att han skulle komma in och vara, alltså, mansplaina feminism mer eller mindre. Han körde ju också den där, jag har gjort mer för feminismen. Ja, men den kom sen, För att det byggdes ju upp någon sorts irritation mot feminismen och mot vänsterkvinnor under den här perioden, för att han fick kritik när han skulle feministblogga. Och jag tror att det är därför han hatar feminister så mycket idag. Men det, grejen var så här med Joakim Lamotte. Det svensk feminism inte behövde var ett liksom levande ollon som skulle berätta om hur feminism funkar och vad det är. Nej, för han hade ju ingen som helst ödmjukhet. Och sen så fick han mycket skit. För det här var typ under tiden, det var peak PK-tiden. Så att en vit man skulle prata... Fråga Axel. Ja? Hånar du just nu där bort? Så att han har gått på sitt huvud? Absolut. Men du är ju också lite tunnhårig. Jo, men han har ju inget skägg. Inte det här... Om Joakim Lamotte hade ett skägg så skulle han inte se ut som ett levande ollon. Det är därför jag har ett skägg. För att jag vill inte se ut som ett levande ollon. Joakim Lamotte har valt den här livsstilen. Han har valt... Hur vet du att Joakim Lamotte inte har jättedålig skäggväxt? Nej, men det är antingen det. Han kan ju vara den typen av betakuck som inte har någon typ av skäggväxt men överhuvudtaget. Axel. För att hans pungkulor sitter uppe i men magsäcken. Du kan inte kroppsskamma. Jag kan göra precis vad jag vill. Han kan komma till Gullmars om han vill något. Okay. Men jag sitter här nu. Ja. Ja, okej. Vad händer nu? Det är så här att den som pratar nu... Ja. I samtalet går inte ut i etern. Okay. För att Hanikens batteri är slut. Ah, ja, men då så. Men han hade sagt jättemycket. Så det... Ni får återupprepa vad... Ja, men vi fattar. Men alltså så här. Så det som hände var liksom att han blev... Hej. Jättekonstig referens. Men, ja. Ja, nej, men det är superkonstig referens. Får vi en gäst nu? Men ska vi... Hej! Men vad hände med samtalet här nu? Men samtalet ja, men samtalet dog. Ja. Nej. Så han är inte kvar. Jag kan göra så här, väldigt enkelt, så att det uppfattas i min mic. Problemet är att micken som tar upp det här, den dog. Och du dog därmed. Du var säkert jätteschysst och hade jättemycket bra åsikter. Men nu har vi fått in Popsicle i studion här. Så nu kommer vi prata med Popsicle. Puss och kram. Det är extremt sjukt att bara avfärda någon på det viset. Jag tar avstånd. Jag tar verkligen avstånd. Det här var det drygaste jag varit med om i hela livet. Absolut. Men det var en bra fråga. Jag har också kallat Popsicle. Ja, men alltså du är besatt av Popsicle. Jag vill avsluta det här med att säga att vi skiter i att Joakim Lamotte har ätit för mycket soja. Problemet var att Joakim Lamotte blev liksom rejected av media för att han var dålig. Han blev rejected av feminismen därför att feminismen behövde inte en vit man som skulle komma in och tala om hur man borde göra feminism. Därför hatar han nu etablerad media och kan hata feminismen. Men han har byggt en plattform på en massa jävla Sverigesar. Hans plattform består i att han...
i princip samma sak som den här jävla idiotiska texten av Kajsa Dovstad vi läste. Men det är typ samma sak som vi gör. Så jag känner inte igen det Sverige jag växte upp i. Mm. Nej, men det är för att tid har gått, saker har hänt, din jävla apa. Men, då har vi ju en person här som sitter... Vem är det här? Vad gör det här? Det här är ju uppenbart Popsicle. Varför är det Popsicle för? Jo, men det är det någon som har sett... Dålig referens. Tycker du att det är en dålig referens? Hej, Axel. Hej, Peter. Hej, trevligt. Peter, välkommen. Kul att du är här. Trevligt, kul att vara här. Vad jobbar du med? Jag jobbar... Hur hamnar du i den här situationen? Det var någon som behövde gå på toa, tror jag, och sen så... Jag såg det. Och du kände så här, ja, men absolut. Nej, det var mer intvingad, tror jag. Ja. Mm. Vill du gå egentligen? Nej, jag vet inte. Nej. Jag får ju diskutera det. När helst du känner att du har fått nog. Res till början. Ja, I will. Ingen kommer hålla emot dig. Vi tycker att samtycke är enormt viktigt. Ja. Mm. Vad vill du prata om då? Nu när du har dina, när du har fått din plattform här. Nu när du har fått dina framtid. Nej, men jag är inte så jätte... Jag har inget egentligen som jag vill säga. Det var mest att jag tänkte att det fanns en liten stol ledig. Så jag tänkte att jag kunde sätta mig här och... Ja. Har det gått, för jag tycker det är ett fantastiskt initiativ. Ja, men det är det. Mm. Tycker du mest att det är ett fantastiskt initiativ för att du slipper klippa för att det är livesänt? Eller är det... Nej, jag tycker mer att det är väldigt roligt att producenten då i den här frågan, Martin Erbert, som har dratt igång allt det här. Oerhört... Henrik, kan inte du göra lite nytta och gå och hämta Martin? Martin? Ja. Har ni sänt? Jag tror att vi har kanske, om man räknar med den tiden Myra körde, så är det 2,5 timmar. Ja, tre timmar borde det vara. Hur känner ni ju efter att sen så länge då? Det känns bra. Ja, alltså vi är, jag vill inte skryta, men vi är maskiner. Ja. Vi bara kör. Ni kör på? Vi bara kör. Ja, jag har ju sett en hel del av sändningen. Alltså vi har ju en podcast. Vad är det här? Skitsamma. Vi har ju en podcast. Våra avsnitt är ju liksom 2-3 timmar långa. Och vi kör ju ett svep. Så att det här är vardagsmat för oss. Bara... Vad är det för podcast? Jag har aldrig lyssnat på den. Haveristerna heter den. Mm. Är den bra? Är den nöjda? Och... Den är det är en podcast. Mm. Hur många lyssnare har ni? Ja. Vi har 2,5-3 tusen lyssnare efter 30 dagar ungefär. Ja. Mm. Så det är okej. Det är inte det. Men 2,5 tusen. 2,5 tusen till 3 tusen efter 30 dagar. Mm. Ja, det är... Ja. Nu är det här? Snål, Axel. Nej, men det är det. Det är vissa avsnitt som har haft mycket mer. Men det är snittet. Efter 30 dagar. Ja, men vem är det som tittar på statistiken? Men vart får ni pengar ifrån? Vi har en Patreon. Ja. Så vi, av våra, vi tar betalt per avsnitt av våra Patreons. Men ni, då måste ni göra något annat också. Ja, vi har ju riktiga jobb också. Ja. Och vad är det då? Jag jobbar med IT. Vad innebär det? Det betyder att jag... Ja, du måste titta. Det blir väldigt mycket. Och sen ligga med kameran. Ja. Det borde ju du veta som klippare. Det är du som suger in mig med din giriga blick. Mm. Men jag jobbar med IT. Jag jobbar framförallt med support. Jag jobbar också med processer, rutiner. Mm. Jag jobbar med kunskapsöverföring. Det är viktigt att alla vet. Ja, det är ganska nice. Mm. Det finns en anledning till att man bara säger att man jobbar med data. För det blir väldigt... Det blir enklare. Ja, det blir enklare så. För annars ska man prata om PowerShell och liksom processer. Och så tappar man bara intresset. Ja, men det finns också människor som så här, ja, men vi har en podd. Och sen så låter det som att de har världens fetaste grej. Jaha, nej. För jag skulle säga... Det är ju inte ni. Jag skulle säga... Den här podcasten, när jag frågar. Den här podcasten, alltså det är den största sorgen i mitt liv. Ja. Det kostar så otroligt mycket jävla tid. Men får inte ett jävla skit tillbaka. Nu vad handlar det om då? Har du tittat på oss när vi har kört ikväll? Ja. Det är typ samma sak. Det är samma sak. Mm, alltså, vi pratar om oförrätter, folk som har betett sig illa, current events... Kan jag få? Ja, nej, men fram det. Du är inte med i bilden. Du får sätta dig här i så fall. Nej, men jag kan väl trycka in mig här bakom. Ja. Om vi flyttar på den här saken. Kan du? Vad kul med en timman i den här sändningen. Ja, absolut. Alltså, kan vi inte gå och hitta någon? Ja, och här, om vi bara gör, om du liksom... trycker ihop det lite med henne. Så, och... Det finns ju stolar här så. Som liksom har ett... Jaha, du menar så. Ja, nej, men du hoppar in där, Mr. Popsicle.
Hur? Varför kallar du honom popsicle? Har ni sett 90-tal? Har ni sett Nile City? Det här är ju skitsnyggt. Det är ju inte neggo. Jag försöker inte vara neggo. Alltså, nej, men vem har sagt att han är glosögd? Det här är en kränkning. Det här är en kränkning. Du ska inte behöva ta den här skiten. Ah, nej, det, okay, jag bryr mig inte. Okay. Det är inte okej. Okay. Det är inte okej. Okay. Jag är kränkt i dina vägnar. Jag tar tillbaka. Det var inte min. Jag är tjockfödd med glasögon. Jag är ganska van. Det här är mer kränkning. Ja, men det var faktiskt inte min mening. Nej, men jag skulle säga att det här är mer Beatles typ när ja, Beatles är mycket mer. Det går ju på lite fotboll ibland. Det brukar vara så. Elton John? Ja. Mm. Alltså om man jämför Elton John, Beatles, ja, John Lennon får jag höra väldigt ofta också. Mm. Men du har popsicle? Vad fan bryr sig en popsicle? Oj. Kan du sluta slå sönder världen? Lite senare va? Lite för lång lugg va? För jag får hjärnblödning av det här. Ja. Det är så dumt. Får jag säga en sak? Om vad vi gör? Ja, gärna. Jag har inte hört tillräckligt. Och jag ber om ursäkt för just den här kränkning med glosögdhet och allt vad det innebär. Nej, jag kan det var den, så får du hälla. Tanke. Jag tänkte mer på prillan. Ja, men glaset är inte fullt. Så. Jaha. Ja, jag vill inte vara en douche. Men. En douche, men. Eller vad är det? Exakt. Mm. Mm. Ja, okay. Henrik borde verkligen vara för god för att använda det där uttrycket. Vad hände med min jag vill inte vara en horunge. Du får inte ha någon igen. Prata klart. Ja, i alla fall. Det vi gör med Haveristerna podd, ja. Det är väl basically att bara säga att alla vi tycker dumma i huvudet, oavsett om du är vänster eller höger, det är att bara driva skiten med dem. Oj. Ja, eller hur? Fan, ja, men på riktigt. Alltså så här, och nej, men du kan gå. Varför driver ni med... Du kan gå om det ska vara så här. Varför driver... Ja, just, nu är ni 3-1 här. Nej, men vi nej, är men... aldrig på samma sida. Så att det, nej. Det, nej, det, men varför driva med folk för då? Nej, men varför inte? För att de förtjänar det. För de förtjänar det? Mm. För det är stora opinionsbildare som tycker en del del. Ja, men då är det ju en annan femma. Ja, alltså vi driver ju inte med... Det har hänt att vi driver med privatpersoner också. Ja. Men ofta så brukar det vara folk som ser sig själva som någon typ av influencers. Liksom. Kom ihåg att okay. Movers and shakers. Alltså folk i maktposition. Som ja. Folk i maktposition som behöver, lite så. Som behöver en snabbare. Problemet är att det är ingen som sätter dit folk i maktposition på vänsterkanten. Vilka skulle det kunna vara typ? Alltså vi kan ta lite exempel. Om vi tar och tittar på våra senaste avsnitt. Bara för att du ska få en blick här nu. Make Equal, Linnea Claesson, Joakim Lamotte, Elaine Eksvärd, Cissi Wallin. Jonas Sverigedemokraterna Sjöstedt. Är det mycket. Jonas Sjöstedt tror jag faktiskt inte vi har bärsat. Jonas Sjöstedt beter sig väldigt sällan klandervärt. Men Jonas Sjöstedt är så lovable. Säg något klandervärt Jonas Sjöstedt har gjort. Förutom... Förutom att vara kommunist. Nej, det var inte han som visade kuken på Instagram. Nej, det var Lars. Det var den andra. Men det var också en väldigt... Jo, men kommunist som kommunist. Nej, nej, men hörni. Nu låter vi inte honom svara. Vad har Jonas Sjöstedt gjort? För vi kan mer än gärna pissa. Ja, men jag tänker mer att ni gräver i folks lite bakgrunder och hur de har betett sig. Vi gräver inte jättemycket. Nej. Vi ser någonting och då gräver vi. Ja. Men det behöver finnas någonting. Till exempel så ni är precis som alla andra. Ja. Ja, men oj, vad i helvete. Kul kommentar. Här har vi gått och kränkt dig hela dagen för popsicle. Och ska du komma tillbaka? Du har kränkt honom. Jag håller inte på att kalla honom. Jag säger samma saker. Jag tycker det är helt okej. Du får kränka oss. Säg gärna en kränkning om honom. För han får inte. Ja, han finns att säga om mig. Nej, men jag är inte så intresserad av att kränka människor. Ja. Nej, men du har hamnat i fel sällskap. Ja. Ja, men ni är ju så fokuserade på sociala medier. Du ska få lära dig idag. Jag märker det. Det är därför det är lite någon svårt i ditt att liv, ha en diskussion med er. Någon i ditt liv har begått en oförrätt. Eller hur? Någon. Alla. Ja, välj en, ta fram numret. Vi ringer dem direkt. Nej. Vi ringer dem direkt. Det är intressant det här. Det tänker jag inte göra. Jag är inte intresserad av det. Men det är helt jävla ointressant för fan. Har alla i ditt liv... Varför ska jag ringa honom eller henne och bara... Men honom, du tänkte inte på en specifik person. Vi ringer honom nu. Oj, vad, vi tar ett tur med det här. Snabba. Vi reder ut det här. Är du IT-tekniker eller? Det där var en kränkning. Du vet förmodligen inte ens om det. Du kan ringa mig. Bra kränkning. Men jag skulle vilja fråga så här. Jag tycker att det är mer intressant att alla i ditt liv har kränkt dig.
Jo, ja, men det är ju sant. Alla, alla i ens liv har ju kränkt den någon gång. Sen storleken på kränkningen varierar ju. Du kanske behöver korten. Du kanske ska köra lite kort. Nej, men fuck de här korten. Det är ju bara skräp. Jag tänkte att vi skulle ta upp ett exempel på en person som... Men kan vi inte... Nu när Popsicle är här. Okej. Okay. Vad skulle du vilja prata om? Jag fick ju bara en liten loose spot här. Jag vet inte ens vad det är. Vad gör det arg då? Spot. Orättvisor och framförallt, om du vill pissa på oss så det är helt okej okay också. Men alltså, orättvisor, det är ett sånt här, missförståndssvar. Nej, men inga skämt. Ja. Vi vill ha piss på oss. Folk som äter kött. Är du vegetarian eller vegan? Nej, men det kan inte vara jo, enda. Det är det enda som gör mig riktigt jävla. Det kan väl vara okej. Men är du... Det var lite för nära verkligheten. Inte idag. Vi ska ha mycket mer Patreon. Är du vegetarian eller vegan? Vegetarian. Vad tänker du om alla hönsfrågorna? Nej, jag har inget. Jag tänker inte. Jag tycker att det är bra. Det är roligt med golden showers. Jag tycker inte vi ska bli ovänner över det. Jag skulle också vara vegetarian om jag inte var en vinnare. Alltså, vi kommer bli ovänner över det här. Nej, men jag tycker att det är bra med folk som är vegetarianer. För att jag är inte vegetarian, men jag har skiftat min kost mycket till vegetariansk kost. För att man har inte alls... Du måste nog komma in. Man vill klappa sig själv på axeln. Ja. Jag är ganska duktig ändå. Jag åt tofu idag istället för biff. Liksom. Jag är ganska duktig. Somnar med gott samvete. Jag är proffs. Om du är klar med att godhetssignalera. Ja. Vad gör det arg med köttätare? Att det är helt efterblivet att äta kött. Jag håller med dig. Jag äter kött, jag håller med dig. Jag kan ju till och med vara lite hård mot mig själv och tycka att vegetarianism är lika efterblivet i och med att... Varför då? Mjölkindustrin bidrar väl lika mycket till... Så du behöver bli vegan alltså? Ja, med örka. Ja. Jo, det jag har höns på gården. Ska du äta mina ägg? Absolut. De bara springer runt där. Jo, men det är ju... Jag grundar här om, för tittarna. Här har de typ... Jag och... Fuck you, din jävla horunge. Jag är inte rädd för det, nu är jag bara rasande. Han knullar sig själv, den där jävla arg. Jag hatar honom. Jag har inte lätt att bli arg, men jag valde att bli arg nu. För att jag hatar honom. Jag behöver inte att han är här och förstör mitt liv. Vi behöver inte ta upp hela den diskussionen. Nej, jag bor basically. Fan, hjärnblödning av det här alltså. Bara att det är en kanin, hund, höns och en häst. Nu är det två väldigt olika. Men jag skulle vilja ta ett exempel på den typ av person som vi... Finns det fler män som vi kan kika in här i? Ja, jag känner att det är lite fritt utrymme. Ja, jag har ingen problem om vi bara skickar in några kvinnor. Ja, men det finns inga kvinnor här förutom jag. Så att om jag kan få ta din plats också och prata dubbelt så mycket. Nej, men det här är en typ av person som vi skulle kunna lyfta. Och det här är alltså en artikel som handlar om att man har gjort en husrannsakan hemma hos en medlem av Nordiska motståndsrörelsen då. Den här NMR-nazisten, Leo heter han. Han har en lägenhet i Mariefred. De gör en husrannsakan hemma hos honom för att de trodde att han hade vapen. Och i den här lägenheten så hittar man någonting i sovrummet som man tror är sprängmedel. Åh nej! En terrorist! Ja, en terrorist som man utrymmer hela lägenheten. Skickar in en bombgrupp. Och de konstaterar att det rör sig inte om sprängmedel utan det visar sig vara mänsklig avföring som man har i sovrummet. Konstgödsel. Men har vi... Så finns det någonstans i rapporteringen något svar på varför den här personen har samlat på sitt eget bajs? Jag håller på att titta på det nu. Alltså, så här. Det står inte varför, men det finns en bild. Kan du ge på en källhänvisning till det här också? Det här är Aktuellt Fokus som har skrivit om det här. Åh nej. Man har alltså också hittat en revolver. Jag tycker Aktuellt Fokus... Jag är ju positiv till... Vill du smita? Folk som inte är liksom... Ja, jag orkar inte diskutera det här. Men, tack för att du var med. Tack för att du var med. Tack för att jag fick vara med. Ja, ah, nej, inga problem. Du kommer aldrig få vara med igen, det fattar du ju själv. Ja, det vet jag. Hatar ju människor. Bra jobbat!
Ni kan skriva på YouTube era lyckönskningar. Men det här med att ha bajs i lägenheten. Fy fan alltså. Min främsta referens till det här handlar ju om en cambox. Har ni hört talas om det? Nej, men inte folk som håller på att samla sperma i tusentals år. Alltså, det är så sept och äckligt. Det är så otroligt men äckligt. Men nu vill jag prata om mitt särintresse som är konstiga sexuella. Jag tänker mer, är det inte dags för någon att få stopp på oss nu? Ja, men det är jag har druckit alldeles för mycket. Jag kan säga här och nu. På natten. Jag tänker inte sluta för att de sliter mig från den här boden. Vi kom, vi såg, vi segrade. Allt vi gör är att vinna. Ja, men jag hell seger. Har du sett på min lilla stol jag sitter på här? Men sätt dig i din vanliga stolen. Du behöver inte sitta där längre. Jag vet inte, jag kommer då. Jag blir rasande, jag pallar inte mer. Det här är så jävla dumt. Jag trodde ju liksom att någon skulle komma och bara lyfta bort oss härifrån. Ja, men nu försöker vi bara liksom... Oj, nej, nu kommer han tillbaka. Oj, nu ringer kommer han tillbaka? Ja, han ska ha vinet. Ja, ja, det är klart. Fuck you. Ta telefonen. Bra. Tack för att du var med. Skönt. Det var jättekul, hör du. Din jävla kuk. Hej. Jag är för full, lägg ner så att du kan gå längre och sova. En gång till, ta det där högt och tydligt nu. Lägg ner, jag är för full. Vi skulle ha ett litet lätt avsnitt på runt en timme. Ja, men gå och lägg dig då. Du kan ju se det här imorgon, din jävla balle. Jag tänker inte gå och lägga mig förrän ni gör det. Nej, jag tänker inte gå och lägga mig förrän du gör det. Det är och var någon slags sektmedlem som springer efter oss. Han var det fel på din jävla båtmotor? Ja, vad var det fel på båtmotorn, Henrik? Funkar den? Ja, den funkar jättebra. Är du säker? Ja, den funkar civil. Du ska komma in här. Ja. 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 Men, när det är slut. Säg till när de kommer ihåg så. Okej, men då kör vi en gång till. Men kan vi prata om camboxen? Kan vi prata om att det är en person som ringer oss om och om igen som vi känner? Det räcker. Aj! Oj, förlåt. Oj, förlåt. Det här är våld mot kvinnor. Ja, men jag sa förlåt direkt efteråt. Ja, då är det spelar ingen roll. Nej, men han sa det förlåt. Det gör alla är okay. Kvinnor vi samlar, de säger alltid förlåt efteråt. Ja, okej. Okay. I alla fall. Yikes. Här, hit, ringer ni in om ni, till skillnad från ex-nisse, vill dra Göteborgs skämt. Men om ni ringer och pratar in med oss. Om ni ringer in, då behöver ni behöver ha en tydlig frågeställning. Någonting ni vill att vi ska prata om, någon fråga ni vill att ni ska svara på. Och ni kan inte ringa in och bara vara efterblivna, det funkar inte. Vi har då lägger vi bara på, då räcker det. Jag var men för livet. Ja. Gud. Mm. Nu är det så här. Men får inte jag prata om camboxen? Ja, men du får prata om din cambox. Kör. Go. Så här är det ju. Jag har ju ett antal särintressen. Ett av de här särintressena en cambox. Nej, ett av de här särintressena är udda sexuella saker folk sysslar med på internet. Alltså, så basically en cambox. Nej, nu säger du bara cambox för att jag sa det först. Det tycker jag är kul. Det här är precis som med Anchorman. Har du blivit kär i att säga cambox nu? Ja, jag tror det. Det är ett engelskt ord. Det är ett problem. Det är ett problem. Att lära sig det här. Så att, så här, det fanns alltså en gång i tidernas begynnelse en tråd på Reddit där en snubbe sa att han, liksom, det handlar om någonting helt annat. Och han skriver en kommentar så här, ja nej men det här var en konstig grej med. Och sen så har jag min cambox liksom, i en bara ett sidospår. Mm. Och folk börjar så här, men cambox, vad är det för något? Så här, vänta nu, stopp och belägg. Vad är det här? Så då gör han en egen Reddit-tråd om det här. Och det visar sig att han alltså har kommit i en liten kartong under ett års tid som han har i en låda i sitt skrivbord. Så han sitter vid sitt skrivbord och tittar på porr och runkar och kommer i en liten låda. Och sen ställer han in den i en låda i sitt skrivbord. Som man gör! Som man gör. Nu får du tekniken att gå här. Han kom hit också när jag pratade så långt. Han älskar cambox-snacket. Ja, den här tråden går förmodligen att hitta. Det är en extremt äcklig grej. För han visar ju bilder på den här. Och jag visste inte att sperma kunde mögla. Men jag vet det nu. För att jag har sett den här tråden. Men, alltså jag har inte sett den här cambox-tråden. Det vet väl ingen normala människor.
Nej, men det är klart att sperma kan mögla. Men det här är anledningen till att jag är expert och föreläser om sex och du inte är det. Men anledningen att du har läst på Reddit att det finns en tråd där någon idiot har sett och runka i en låda och gör det dig till expert. Kan ja, en hel del. Kan expert. En hel del. Men det är liksom, det finns ju många liksom, vad ska man säga, variationer på cumboxen. Det finns ju också, jag har haft den stora olyckan att se så här anime figurines. Ja, coming on figurines. Ja. Men det är liksom anime serier där det finns ju ofta väldigt mycket fanservice och det är så här. Det är tjejer med stora tuttar och kjolen står åt alla håll och kanter och man ser trosorna hela tiden. Och då tydligen så finns det folk som tycker att det bästa i livet det är ju bara runka på dem. Täcka dem med sperma. Och sen så, men det här är... så fortsätter man att göra det liksom dag efter dag, vecka efter vecka, månad efter månad, år efter år. Men vet du vad det här kallas, sen... Axel? Det är en tribute. Är det en tribut verkligen att ja. Det liksom... Nej, men alltså begreppet för att komma på typ, om du till exempel tar en kändis. Jag vill inte leva. Jag vill inte leva. Nej, men jag vill inte leva mer. Nej, men så skriver du ut deras bild och sen kommer du på den och så det är en tribut. Jag vill inte leva mer. Nej, men jag är färdig. Jag är färdig. Ja. Jag kommer gå och köpa rep imorgon på Bauhaus. Okej, okay, ja, men och det är rimligt. Jag ska googla löpsnaror, alltså det här, det är för mycket. Och så, men det, när jag blev varsam det här, då så såg jag liksom folk som hade lagt upp bilder på det här. Och då tänkte man så här, men vad har du gjort med den här figuren? För att den är alldeles kladdig. Nej, den är inte kladdig, utan det är så här brunt mögel på den. Och sen så läser man kommentaren och bara, nej. Nej, jag känner har, så här. Du har tömt på den här i hur länge som helst och det har bara ruttnat och blivit vidrigt. Och då undrar man liksom, hur mår den här människan? Nu är du med. Alltså, borde den här människan ha rösträtt? Borde vi åka hem till den här människan och skjuta dem i huvudet? Nej, men jag ser det ju så här. Anledningen till att jag tycker att det är så jävla fascinerande. Anledningen till att jag typ... dedikerar delar av mitt liv till att läsa flera tusentals posts på ett forum där folk recenserar drakdildos. Vad är en drakdildo? Okej, okay. En drakdildo är en alltså, okej, okay. Vi tar det från början. Det finns en sajt. Hej Kristoffer, vad kul att du kommer. Du och jag har ju pratat sexualliberalism förut, så det här kan bli roligt. Visste du att det finns en sajt? Han är gäst nu, för Henrik vill inte vara med. För nu pratar vi sex och det var lite jobbigt för Henrik. Det här är då Kristoffer Gummesson från Inte Rasismen. Du måste podden, organisationen. Om ni tittar live så kan ni scrolla tillbaka ett par timmar. Så kommer ni se Kristoffer och Magnus S. Bengtsson och diverse andra människor prata om olika saker. Mest invandring. Det kommer... Fortsätt vad ni var på. Jag du berättar inte för mig vad jag ska göra. Jag är vuxen. Ja, men det var jag som pratade. Så du berättar inte för mig vad jag ska göra. Så här är det. Du berättar inte för mig vad jag ska göra. Ja, men gå ifrån. Oj. Ska du ta det där, Mina? Ska du ta av honom? Av honom? Nej, men så här. Det finns alltså en sajt som heter Bad Dragon på internet. Den här sajten är specialiserad på att göra dildos som är formade efter olika typer av... Jag mår dåligt redan nu alltså. Ja, jag vet. Hur ser en drakpenis ut? Vi kan ta fram. Är det som en hästpenis att den är liksom, det är någon typ av så här... Vad kul att du frågar, Axel. Jag är glad att du frågar. Kul. Jag har också sett fram emot att få lära mig mer om det här, för jag känner att det kommer göra nytta för mig i mitt yrkesliv. Jag kommer ha glädje av det här. Det kommer inte alls göra att när jag ska gå och lägga mig så måste jag slå in i väggen tills mina nävar är blodiga för att jag ska kunna sova. Nej. Det kommer inte ge mig några hjärnblödningar överhuvudtaget. Om vi går in på Bad Dragon så kan vi kolla här. Award winning toys har de. Gud, det är så vidrigt. Varför är livet så här? Okej, här har vi då, vi har lite olika. Här har vi en tentakel bland annat. Det här ser ut som en häst. Drakar lär ju inte ha tentakelkukar. De lär ju ha... Nej, men det är lite, de har lite olika djur. De lär ju ha hästkukar. Ja, men de har alla möjliga djur. Men vi kollar på Echo här. Alltså det, jag vet inte ens vad kostar en sån här hästkuk? Så här stor är den.
Det där är alltså en sån burk. Jaha. Mm. Men det är inte så stort. Nej, men... Eller vänta. Det låter ganska otillfredsställande. En sån här burk är alltså en 3 centiliters Jag ska visa en bild för våra få tittare som fortfarande inte och då har... pratar vi längd, inte girth. Det kan vi också göra. För den här typen av girth, det här är, det är inte konstigt. Rimligt. Jo, men det finns en sån. Det finns en sorts T-Rex-dildo här faktiskt. Poängen är i alla fall att den här sajten är jätterolig att länka till folk. För att det är väldigt roligt att ha en drakdildo. Så att du inte känner till Bad Dragon tycker jag är ett underbetyg på din... Men jag har inte knulleri som särintresse. Nej, men jag har ju det. Alltså... Nej, jag har ju inte det. Men kände du till det här? Nej, det här var helt nytt. Ja, det var helt nytt för dig. Tokigt. Ja, verkligen. Vad är det för folk som använder de här? Ja, det här är en intressant fråga också. Är det fantasy-nördar möjligen? För det var det här jag ville ta reda på. Ja. Så att... För jag har läst att det finns typ porrnoveller och grejer som handlar om alltså kvinnor som våldtas utav drakar och såna här, vad heter det? Hälften man, hälften häst. Ja, kentaurer. Kentaurer, ja. Som vanlig sexfantasi. Det finns till och med en... Det finns också en fan-theory om Harry Potter. Mm-hmm. Som involverar att... Vad heter hon, den här jobbiga kärringen som blir kidnappad av kentaurer? Kan inte Harry Potter så? Ja, hon är en villain i alla fall. Nämligen så här, i kentaurers lore, om man säger, så innefattar ju det att en av deras grejer, eftersom de bara är män, så är det att de rövar bort och våldtar kvinnor. Mm. Och då är det ju en väldigt hemsk kvinna i Harry Potter som alla hatar när man läser den här boken, som blir kidnappad av kentaurer, kommer tillbaka av PTSD. Och alla så att hon blir våldtagen? Ja, men alla tycker att det är jättekul och men... då har fans pekat ut att hon kanske blev våldtagen. Ah, och okay, det nämns inte specifikt. Nej. Okej, subliminalt. Så. Problematiskt. Ja, det får man väl säga. Men det är väl en ganska vanlig sexfantasi att man är i en så här... Du tänker på rapeplay. Ja, precis. Mm. Att det övergår till någonting som är frivilligt så småningom. Ja, och det här skulle vi... Vi skulle kunna göra ett så här specialavsnitt. Nej, det ska vi inte göra. Men jag tycker sånt där är superintressant. Liksom var de här fantasierna grundar sig i. Mm. Och där har vi liksom en overlap till... Det finns en feral fantasi som handlar om att du... har sex med någon eller något som är djuriskt på ett sätt som gör att de skiter i dina behov. Som just ju går att dra, och det går ju att dra också paralleller från det till hur mycket av den här interracial porren är, där typ det är så här svarta män. Det här är exotifiering. Jag tänker göra en TV för dig på en gång. Tonen är det. Ja, nej. Men alltså så här interracial porr där svarta män liksom är en någon sorts... Så här målas ut som djuriska. Och det bottnar... Den här typen av penisar. Ja. Vi har faktiskt en utmanare till den svarta mans penisen. Oj, det var... Den där var inte... Den finns i ganska många storlekar. Ja. Här har vi den största. Hur står det den? Varför är den så jävla svullen? Här kan vi kan visa för våra få tittare. Den ser ut så här. Det som är bredvid där är alltså en liten burk. Ser man någonting på kameran där? Ja, vi zoomar in lite. Det som är bredvid den här är alltså en sån här burk. Så att ni får lite så här... Den är dubbelt så stor som en 33 centiliters burk. Ja. Det där är ingenting man vill ha bollstip i arslet. Det här är ingen lek. Nej. Så kan vi säga. Så att grejen med mig var ju då att jag hittar den här och jag tänker ju omedelbart, precis som du gjorde, vad är målgruppen? Vem köper en sån här? För att ha den. Och de har jättemånga, ofta har de så här bakgrundshistorier på de här också. Att det är liksom olika drakar och sen är det någon demon och det är någon det är så dumt. Tentakel som hör till något monster. Så det är rena rollspelet till salu? Ja, precis. Ja, okay. Så jag vill ju ha reda på vem har en sån här och vem använder en sån här. För jag var också lite fascinerad rent fysiska i det, att någon faktiskt får in den där i någon typ av kroppsöppning. Mm, ja. Det är rimligt. Mm. Så att jag satte mig, den här sajten har ett forum.
De har ett forum med flera tusentals poster. De har en tråd som är liksom visa upp dina Bad Dragon-produkter. Så jag satte mig såklart som den vetenskapskvinna jag är och läste igenom 5000 posts från de här människorna om så här, vilka de har. De tar typ selfies med sina olika konstiga dildos. Och den slutsatsen jag drog var att en som köper en sån här, för det första är det en man. Därför att tekniskt sett så kan du liksom stretcha ett anus nästan hur mycket som helst. En vagina är lite, den är lite mer begränsad. Är det verkligen så? Ja. Det kommer ju ändå ut barn ur vaginor. Jo. Barn men... har ju superstora huvuden. Ja, jo men så är det. Men det handlar om djup. Det handlar inte om... Ja, man slår i livbåndetappen. Ja. En vagina är liksom bara ett begränsat djup, men typ tarmen är flera meter lång. Mm. Där kan så du få in hur mycket skit som helst. Ja. Så att, bokstavligt talat, snyggt. Så att jag började kolla och det visar sig att personen som har startat den här sajten har också lagt upp videos på när han tar de här, liksom, de här dildosarna i röven. Och det är fascinerande. Men är det knutet till någon slags fantasy, så att säga? Ja, alltså i eller, många fall. Eller ja. Är det mer själva... att den är stor. Vågören liksom, liksom som är grejen. Nej, nej, alltså det är också knutet till liksom tanken på att så här, ja, men en drakkuk, det vore ju spännande liksom. För att förmodligen för att man har liksom testat vanliga dildo så tycker jag att ja, det här var ju inte så kul. Mm. Så det är väl en fantasigrej och många av de här har ju liksom flera stycken olika. Och jag har aldrig haft en relation till sexleksaker. Jag har liksom, jag har aldrig riktigt förstått den. Det är trams. Ja, men det är har du aldrig haft en sexleksak? Nej. Varför inte då? Vad ska man lite? Jag har inte vet. Vad brukar man ha sexleksaker? Det är så här, mitt liv. Jag skulle inte säga att jag är blessed. Men jag är blessed. I mitt liv, det var så här, hela vägen fram till jag var typ 20, så då hade jag ett ganska stort hår, vilket gjorde att... har du sett bilder på en sån? Nej, det är tungt. Fortsätt prata. Man kan söka på YouTube till exempel, Ericsson 3G. Det kommer bli mycket Axel. Där finns det, det är en reklamfilm som Ericsson gjorde, deras liksom olika typer av fantasier om vad 3G skulle kunna åstadkomma. Där är jag med. Jag vill inte skryta, men jag är med. Jag är med. Han har sålt. Jag var Jimi Hendrix i ett mittuppslag i DN. Fick 1000 spänn i handen, 999 kronor i handen för att jag blev knullad så jävla hårt upp i arslet. Kom av... till poängen! Ja, nej men jag försöker bara berätta om här, när jag hade ett annat liv. Mm. När jag var en vinnare. Förstår. Är du lite bitter? Nej, jag är inte bitter. Okay. Absolut inte. Vad var det du pratade om? Varför du inte har några sexleksaker? Varför jag inte har några sexleksaker, absolut. Nej, men jag har inte det för att i mitt liv jag har aldrig haft något behov av att ha några sexleksaker. Det Axel vill säga är att han har fått ligga en hel del. Ja. Jag hade kunnat säga det redan från början. Så Nej, men jag de perioder i mitt liv när jag har känt att, här, att ligga är viktigt för mig. Då har jag legat. Men används sexleksaker primärt för onani? Är inte något man använder för... Man kan ju använda sexleksaker när man ligger också. Ja, jag menar det. Ja, ja, alltså man kan till exempel, är man någon typ av man, någon så typ. Kan man ha en kukbärare. Mm. Då kan man ha någon typ av, vad heter det, attrapp. Det behöver inte... Nej, men det finns en massa grejer man kan använda. Men du kan ju ha, du tänker på så här... Alltså... Nej, men man kan ha någonting upp i röven som stimulerar prostatan medan man ligger. Ja, precis. Ja, det kan man ha. Ja. Eller man kan ha en kukring. Ja, man kan ha en kukring så att man kan ligga för evigt. Ja. Eller olika typ bondage. Man kan göra massor med saker. Ja. Men jag har aldrig gjort det, för att jag vet inte, det har aldrig kommit på tal. Det har aldrig funnits något... Jag har aldrig känt att jag har haft behovet att göra det.
Jag har aldrig haft någon önskan om skulle att skulle ni ligga med den här mannen? Ring in och berätta. Vad är det här? Det är, hon bara verifierar din historia om alla dina erövringar en gång i tiden. Så här såg jag så Axel ut när han fick ligga mycket. Får jag se bilden? Ja, vet du hur mycket jag fick knulla då? Oavbrutet. Oavbrutet. Invända mot det. Ja, här har vi en annan. Ja, den där. IT-guru. Redan då. Vill du ha mer den här också? Kör den, kör den. Ja, okay. Det är mycket okay. Snyggare där. Ja, faktiskt. Alltså. Om du har någon typ av sexualdrift. Och du säger att du inte vill ligga med den där snubben. Då ljuger du. Jag hade inte legat med den där snubben. Alla hade legat med den där snubben. Du snackar bara skit. Ja. Fy fan. Axel för 20 år sedan. Om du bara visste. Hade du legat med Axel för 20 år sedan om han dök upp nu? Nej, jag är inte bög. Är du säker? Är du säker på det? Jag nej, inte... men varför skulle jag ha gjort det? Ja, men jag... Dessutom är jag ju våldsel nu. Dessutom är du. Ja. Vilket gör det otroligt incestuöst. Det blir konstigt. Alltså, men reglerna för tidsresor är att man får inte röra sig själv. Om jag då så här har kuken i mig själv. Eller... Om du vore klonad, då skulle det vara okej. Okay. Mm, jag vet inte. Vi behöver ett manus för det här, tjena. Vi behöver reda ut det här. Vi kan reda ut det vid ett annat tillfälle. Men... Om jag skulle resa tillbaka i tiden och prata med mig själv för 20 år sedan, när jag var den typen av het, då skulle jag säga så här: har du provat att använda kondom? Jaså, det... Oj. Oj! Du har fått en komplimang här. Nisse säger, vad snygg Henrik har blivit. Oj! Ja, du är en snyggare Henrik, det stämmer. Ja. Alltså, men anledningen till att jag... Åh, jag vill berätta det för honom. Vi kan själv dumpa den och så skickar vi... Han har hånat mig för mitt utseende så många gånger. Har han? Ja, du ska bara veta. Men gud, vi pratade faktiskt om män och kroppspositivism förut. Mm. Har du någonting att säga om det? Du är ju mycket snyggare än henne. Ja, det är du. Jo, men jag har ändå nått någon slags high point i min övervikt nu. Så nu har... Jag har bestämt mig för... Du är väl inte överviktig? När jag var på väg hit... Enligt alla liksom medicinska... Jag har... Nu hör du. Tittar han på streamen? När jag var på väg hit, då köpte jag 2 capricciosa för att vi behövde pizza eller mat i ansiktet. Kristoffer, han vill ha en kebabsallad. Ja, för jag har börjat på en ny diet. Ja. Det var det jag skulle komma till. Nu börjar min resa neråt igen. Jag kommer att käka LCHF. Jag dricker i för sig öl, men det är ett undantag. Men det är bara tomma kolhydrater. Precis som man ska undvika på LCHF. De bästa. Du kissar ut det bara. Uh-huh. Det är inga problem. Nej, men det är så det funkar. Det här är faktiskt de första kolhydraterna jag får i mig på 5 veckor. Att kolhydrater är inte farliga. Nej då, men det är ett sätt för mig att äta ett underskott. Det blir lättare för mig då. Så när vi ändå pratar om det här. Du fattar hur mycket jag tänkt på det här. När jag liksom har en utstuderad diet. Trots att jag är så jävla snygg alltså. Ja, det är helt sjukt. Men du helt accepterar sjukt. Alltså att du behöver konsumera färre kalorier än du förbränner för att gå ner i vikt. Nu gör jag det, men förut gjorde jag ju inte det. Därför gick jag upp i vikt. Ja, men det är så det funkar. Ja, jag vet det. Jag är inte den som tror på att det är någon magisk med LCHF som gör att man kan hälla i sig grädde och så. Utan det handlar ju om att du käkar så att du blir mätt. Fast du gör det på mindre kalorier. Ja. Framförallt med LCHF så är det väl typ att du undviker en massa socker. Är det Henrik som ringer? Ny jävla kuk. Ja, det måste vara Henrik, för det är inget uppringnings-ID. Så det är förmodligen Henrik. Ska vi svara? Nej, det kommer vara någon som bara skriker neger. Ja, men det är okej. Okay, ja. Okay, det är okej, okay, då åker vi hem till den här horren direkt. Hej! Tjena, jag sitter och lyssnar på e-podcast. Det här är Simon, tror jag. Ja. Är det Simon? Det där var alltså en högt uppsatt regeringstjänsteman, tror vi, som ringde, möjligen. Jag vet. Ja, vi låter det vara osäkert. Lyssnarna får dra sina egna slutsatser, som Lonnie Lampinen brukar säga. Men det där är lite intressant med det är fortfarande ingen som har kört bort oss. Och jag känner liksom att jag har ett ansvar. YouTube har Ericsson 3G istället för att titta på den här skiten. Se mig i min prime.
Men Axel, du är jättefin som du är nu. Ja, jag vet. Jag tycker att du är snyggare nu än vad du var då. Mm. Men jag tycker det. Du får tycka precis vad du vill. Ja? Men jag tänker säga nej. Men du tänder inte på män, så att du är ingen TF i det här. Men, jag har TF. Ja, jo, absolut. Ursäkta, backa. Förlåt. Ja? Nej, men jag... det beror på. Det beror ju, alltså allt, det är ju en smaksök. Ja, så är det. Vill man ha ung och fräsch, fräscht afro som vajar i vinden, är med i olika typer av reklamfilmer, ganska poppis, ska jag inte säga. Men det står i Tyskland. Var det här samma tid som du jobbade på olika internetcaféer där det bara hängde 15-åringar? Nej, det var flera år innan dess. Det var flera år innan dess. Mm. Det var när jag satt på Café String vid Nytorget innan det blev mainstream. När det fortfarande var hippt. Och så kom det fram någon typ av så här, men det måste ha varit den enda svarta reklamhora. Killen där. Alltså jag var ju väldigt länge en av de enda svarta killarna på Söder. Ja, exakt. Det kan ju ha varit det. Det kanske inte var afrot. Det kanske var... Det var framförallt afrot. Du behöver inte oroa dig, jag vet. Det var framförallt afro. Jag har aldrig förstått grejen med afro, jag fattar inte. Nej, det är värdelöst. Ja. Men vadå, är det tuffare nu? Alltså? Tuffare? Ja, att få ligga. Få hitta, alltså att hitta kärlek. Ja, vad är så fint. Ja. Nej, det skulle jag inte säga. Jag tror bara att han är nog mer ointresserad. Ja, framförallt mer ointresserad. Ja, men då, alltså, då stämmer ju Myras teori då. Om att du är snyggare nu. Eller det kan göra det i alla fall. Det finns ingenting som talar emot det. Jag är snyggare nu för att jag är otillgänglig. Ja, fast du är ju inte. Nej, jag är alltså, extremt, jag är extremt billig. Ja. Om det är någon som vill ligga. 0761 0388 18. Ring mig. Var det där ditt? Vi löser det. Privata nummer? Det är hans okay. privata nummer. Ja. Bra, då har vi det. Ja, men han har lagt det. Det finns på hitta.se, det är inget problem. Jag vill bara fråga, det där med kroppspositivism, vad var det? För jag hörde inte riktigt det samtalet. Nej, men det som är lite intressant är ju liksom att... Det ringde in en tjej som sa att hennes kille hade sagt någonting om att Axel var tjock. Det är allt jag kommer ihåg vad han hade sagt. Men hon tyckte typ att vi var lite onödigt hårda mot kroppspositivism. Därför att hon sa att under hennes uppväxt så tyckte hon att det var väldigt bra. Liksom att, alltså hon hade behövt det då, att tjocka människor la upp bilder helt osensurerat och ofiltrerat. Liksom. Och då fick vi liksom förtydliga att vi inte tyckte att kroppspositivism var dåligt. Men vi kom också lite snabbt in på det här att det finns ju inget motsvarande för män. Och det här är ju faktiskt någonting som jag brukar typ försöka prata om ibland. Men ofta är det så mycket oförrätter så vi hinner aldrig in på det. Men att vi skulle ju behöva en feministisk revolution i likhet med den som liksom flickor har haft för killar. Liksom. Mm. Mm. Alltså... Men det hon pratade om, det var ju... Hon sa ju bland annat att när han går och tränar, då är det folk som har åsikter och så här, ska hålla på och hora sig. Jag, som jag sa då också, men jag märkte aldrig av det när jag var en beefcake. Nej, men du var ju också en beefcake. Men jag var ju inte det innan jag började träna. Det var, jag kommer ihåg, det värsta som har hänt mig alltså. Vad är det här? Mm. Alla älskar nya Henko. Åh nej, han är bäst. Ja. Nej, men när jag började träna, då var det liksom... Jag tränade med några kompisar. De var mycket, mycket yngre än mig. Och hade liksom... Ja, typ 30-någonting. Men de var ju mycket yngre. Och när man är 20-25, då kan man träna på ett helt annat sätt än man kan göra när man är liksom äldre. Oj, förlåt. Men jag försökte hålla jämna steg liksom. Och det var... Jag minns framförallt en dag när vi körde så här, vi körde armar. Och jag hade liksom bara förstört mig själv på bicepsträning. Så jag hade bara en så här trästång i handen. Mm. Och så körde jag den. Och en av dem höll så här ett pekfinger på bara. Bara höll emot lite grann.
Det var det värsta jag har varit med om. För att jag var helt kommer förstörd. Kommer du ihåg vad vi pratar om? Nej, jag har ingen aning. Men jag vill prata om mig själv nu. Okej. Jo, men jag har märkt det. Det är ja. Därför jag liksom... Men då minns jag att det var några snubbar. Det var så här, ett killgäng. Som jag hade sett på gymmet tidigare. Axel behöver inte ligga mer. Men om ni vill lyssna på Axel prata om sig själv. Så kan ni ringa numret han uppgav tidigare. Om ni vill höra mig prata om de här jävla gunsen. Alltså. Ja, alltså, om vad som helst. Han behöver bara någon att prata med. Så och alternativt gärna. Dessa nötter. Ring mig. De är lite sådär. Aj. Ja, men du är en äldre man. Jag menar, spermiekvaliteten går ju ner. Ja, den är dålig. Ja. Den är dålig. Det är den. Men dessa nötter. Men i alla fall, jag kämpade så här, och en av mina kompisar hade bara ett pekfinger på. Alltså, det var det värsta jag var med om i hela mitt liv. Men och då stod det ett gäng horungar. Dels den här, och sen Henrik. Fan det här. Men då stod ett gäng horungar bredvid och så här. Och det enda de gjorde, de tränade det var typ... Var kroppsnegativa, eller? Ja. Nej, men nej, de men var då bara... Men då pratar du om någonting helt annat. Jo, nej, men de kan ha varit så här kroppsnegativa, men det var mer så här att... Det var mer att du inte var stark nog. Nej, men det var mer att de kände så här, fan vad svag han är som bara klarar av den här träpinnen med någon, sin polares finger på. Ja, men... Alltså... Och då, jag visste ju att när jag hade sett de här horungarna innan, de körde bara bröst och armar. Det var det enda de gjorde. Och sen men... så... Nu spelar ju du in på den här grejen egentligen, för att det som jag skulle vilja säga om så här kroppshetsen, eller snarare så här, det vore dumt att tro att kroppshetsen för män ser exakt ut som den för kvinnor, därför att mäns prestation generellt, eller deras liksom bild, självbild, är mer uppbyggd på prestation än på utseende. Mm, och det absolut. Är en av orättvisorna, alltså att okej, en man kommer inte ha samma utseendekrav som en kvinna, men däremot så kommer det ha helt andra prestationskrav. Mm, jo, men prestationskraven finns ju bara när du är i en situation där du behöver prestera. Nej, men alltså... Men det är också så att män har någon slags såhär, kroppsideal att leva upp till, precis som kvinnor. Dock så är det som du säger förmodligen inte lika... Den är inte lika avgörande för vårt liksom, kapital i samhället, om man säger så. Men den är också mer praktisk. Alltså jag tänker så här då, om man ser på liksom, kropps... Om man tänker på det här liksom, nästan alltså, karikatyren av det kvinnliga och manliga kroppsidealet. Mm. Så det kvinnliga kroppsidealet är baserat på vad som är attraktivt för män, det vill säga... Du tittar på saker som stora tuttar, stora liksom breda höfter, smal midja, vilken har en biologisk grund i att du är liksom en bra fertil biologisk mate liksom. Titta vad många barn du kan få. Ja, men det finns liksom en så här, det är liksom det visar någonting sånt. Det manliga kroppsidealet är det här hypermuskulösa. Men tilltalar inte det kvinnor? Nej, men det är inte... Nej. Nej, men det är inte på samma vis. För att... Då håller jag på att träna för det. Nej, så men, du är dum. Men för... titta på så här bodybuilder-idealet, eller He-Man-idealet. De flesta kvinnor, skulle du fråga dem vad som är attraktivt hos en man, så skulle de ju inte säga, men någon som har så här... Jag kommer inte på så här... Liksom Marcus Schenkenberg är typ den där jag kommer på nu. Ja, men liksom den här He-Man-kroppen som är liksom extremt vältränad. Men ändå hyfsat välsvarvad, va? Och... Jo, men poängen är att... För det är samma grej där, för det är inte som att män tänder på Barbie-strukturen liksom på en kvinna. Alltså, nej, men man vill ju... det handlar om det är att det är en vältränad kropp en gång i tiden symboliserade hos en man. Det är inte samma sak idag. Förr i tiden så var det så här, om du är vältränad, så här, du är stor och stark och snabb. Då kan du döna. Då betyder det att du löser maten. Ja. Du löser, oavsett om det är att du jagar eller att du kan, du kan hacka ett helt jävla fält en hel dag. Det är inga problem, du är jävla stor och stark. Ja. Men nu är det bara så här, men vänta. Jag har jättemycket tid att lägga på gymmet. Nu sitter jag här, jag väger 117 kilo senast. Här är mitt Amex. Här är mitt ja, och det är här är mitt företagskort.
Här är mitt privata kort. Är poängen att det finns en hel del pengar. Ah. Det finns en hel del pengar. Och pengar är liksom ett substitut. Han bjöd mig på mat förut också. Så jag kan vittna om att det finns mycket pengar att hämta. Para finns. Mm. Han jobbar med data. Och det, jag jobbar med data, det spelar ingen roll. Vill ni ligga med mig så är jag inte intresserad. För att jag vill spela WoW och sova. Mm. Men det är liksom helt andra premisser nu för tiden. Alltså det låter ju som en depression, Axel. Det behöver du kanske ta tag i. Du menar att jag mår dåligt? Jag känner att jag mår bäst. Men om du hellre spelar WoW och sover än att liksom... Grejen är så här. Känsligt vid umgänge. Jag fyller 40, jag fyller 40 i september. Mm. Låt mig säga så här. När du har legat så mycket som jag har, då kommer du förstå. Ja, jag ska jobba på det. Jag känner att vi... Nej, men det är också så här, liksom... Ska du sluta välta saker? Vad är det för så. Fel på dig? Nej, men det är ju... Jag tror att för de flesta män så man når någon typ av peak... Eller, det är väldigt olika, men jag skulle säga att det finns en viss typ av män som jag tillhör. Där man känner så här, att ligga, det är inte superviktigt. Sen finns det en viss typ av män som känner så här, att ligga är superviktigt. Det är det viktigaste som har hänt i mitt liv. För det är så man mäter sitt värde. Ja. Så här, hur snygga tjejer kan du knulla? Det är det du mäter ditt värde i. Vad mäter du ditt värde i? Jag mäter mitt värde i hur mycket pengar jag tjänar. Och hur höga mythic keys jag och Torun, Joel, andra Joel, hur vi tar det. Det är viktigare för mig. Men sen om... Men det är också så här liksom, det är ju lyx. För att jag, även innan jag blev egenföretagare och rullade i pengar, så jobbade jag med IT och rullade i pengar. Så att, det har aldrig varit ett problem, de senaste åren i alla fall. Jag måste höra hur skärmig du... Nej, jag bryr mig inte. Jag, sluta vara fattig. Ja, all right. Men då liksom... Men alltså du kan måste ändå kunna inse att du liksom reproducerar fortfarande det här att en man är lyckad om han A är extremt snygg och muskulös. Mindre relevant i dagens samhälle, för du behöver inte fälla björnar på daglig basis. Däremot B tjänar jävligt mycket pengar. Du skulle ju tekniskt... Men det är ju det som är den klassiska liksom... Det är ju det som är mannens klassiska roll. Att vara en provider. Precis. Men du ser till... men det är ju det det handlar om. Du har någon typ av kvinna som du befruktar. Eller betalar... Nej, men jag tänker inte... Men poängen är att det är samma typ av, liksom, som man säger, det är samma typ av bekräftelse. Det är en bekräftelse på din manlighet, att du har nått upp till det ideal. Ja, men jag tänker inte på den typen av bekräftelse. Jag tänker på, om man till exempel jämför med, om man ser, nu, det här. Du är inte ens tjock. Nej, men jag väger 117 kilo. Och det kan jag göra, det spelar ingen roll. För att jag har ganska mycket pengar. Ja. Och det, men... i om jag söker någon typ av partner, då räcker det att jag har ganska mycket pengar. Men? För att det är en trygghet. Det är, om man bara ser det, du ska få prata snart. Men om man bara ser liksom biologiskt, då är det så här, det här kommer att låta helt säkert, men kvinnor söker någon typ av trygghet. Så här. Ja, det vore bra om jag var med barn. Så att du kan föda det barnet. Och det vore bra om det barnet är tryggt. Jag är trygg. Mm. Och om jag kan skicka olika typer av kort. Framför att betala alla typer av problem. Som fuck you. Horunge. Jag fick den. Här. Fuck den här jävla horungen. Vad tycker du, Myra? Är det sexigt med pengar? Alltså, nej, men det är inte pengarna som är sexigt. Nej, men alltså det är så här.
det är intressant därför att du sätter ju egentligen fingret på någonting som är sjukt centralt. Gud, jag kommer få AIDS av det. Jag får åt det. Det var så här, det kändes Osborn, viktigt just då. Det var så här Ozzy Osbourne moment, liksom byta huvudet av en fladdermus. Mm. Fast du slickar upp en jävla mal istället. Och det passerade. Det var dumt gjort. Det var extremt dumt. Det var extremt dumt gjort. Jag skulle inte ha gjort det. Ja, men det är så dumt. Jag kommer spruta allting sig imorgon. Allting är så dumt. Nej, men så här. Du sätter ju fingret på något extremt centralt i det här. Liksom att det finns... I den liksom traditionella mansrollen så är ju det muskulösa ett uttryck för trygghet typ. Mm. Du kan löser skydda uppgiften. Folk. Och det är ju därför de här till exempel kontrollerande, vidriga psykopatmännen i olika serier blir jättepopulära hos kvinnor. Därför att det här är någon som har koll på mig. Det här är superromantiskt och bra. Mm. Fast egentligen så håller de bara på att typ kolla andra. Du är bara mördare. Liksom. Ja, precis. Men jag, alltså, anledningen till att vi har så jävla många ensamma, tragiska, ledsna, rotlösa och hatiska unga män idag är ju för att det här har satts ur spel ganska mycket. Har det verkligen? Ja, därför att du har inte längre ett samhälle där, för det första, män är garanterade ett jobb. Då är det inte ett samhälle där kvinnor är beroende av att en man tjänar pengar. Nej. Jag kan säga att typ alla jag har dejtat någonsin har varit fattigare än vad jag har varit. Mm. Men är det inte framförallt att... Eller framförallt... Men en grej är så att män är garanterade en anställning. Det tycker jag... En riktig man. Mm. Går ju ut och... tar en anställning. Och då är vi inne på prestationsbaserade grejer igen liksom. Jo, men det är inte svårt. Det är inte svårt att... Det beror ju att... lite på vart man är också. Det är ju tuffare om du inte är akademiskt lagd och bor i Storuman, låt säga. Mm. Jo, än vad det är om men... du... Alltså om du... Men det är ju... Har en akademisk examen och bor i Stockholm, då är det väldigt enkelt att få jobb förmodligen. Eller beror på vad det ja, men, är för. Eller om du är akademisk... Men om vi säger så här, till och med exempel på de flesta incels och sådana typer. Mm. Så är det ju människor som är akademiskt lagda. Lider av någon typ av ångest eller andra psykiska liksom, grejer som gör att de inte kan utbilda sig. Och bor i ett område där det inte finns så många akademiska jobb. Ja, men, och det normala i den typen av, på den typen av platser också, så här, av befolkningsorter. Mm. Det är ju att, som det ser ut överallt, att tjejerna på gymnasiet... De drar. De har bättre betyg, därför att de... De vill dra. Och det kan bero på vad som helst. Det kan bero på att de fostrar en annan kultur. Där de ska vara duktiga flickor och sitta tyst och lyssna i skolan. Det kan också finnas biologiska faktorer som att man har en annan uppsättning av liksom, testosteron. Och sånt. Så, jag vet inte. Men oavsett vad så får de bättre betyg. Killarna har sämre betyg. Kvinnorna, de börjar plugga på universiteten. Snubbarna blir kvar. Jo, men inga brudar. Man behöver inte ha bra betyg. En tjej betyg. På 10 snubbar och hälften av dem är arbetslösa. I den värld vi lever i idag, du behöver inte ha bra betyg. Fast det handlar ju... Alltså när jag... Där blir det bara en statistisk sannolikhet då. Att du är en snubbe som har gymnasieutbildning men inte mer. Och det finns... Liksom, det finns 200 jobb i den orten. Jo, och så nej, finns det 400 fuck den där orten. Så här. Jag hoppade av gymnasiet efter halva tvåan typ. För att jag tyckte att det var sämst. Sen gjorde jag ett nytt försök. Det är nice. Sen gjorde jag ett nytt försök och så här, ja, men jag testade att gå gymnasiet igen. Gick halva tvåan igen och kände så här. Fuck de här människorna. De är värdelösa. Sen gjorde jag ingenting. Och sen när jag var samma år som jag fyllde 30. Så började jag. Då började jag en yrkesutbildning. Och läste data. Som jag jobbar med idag. Ja, men. Men du låter ju väldigt mycket som Anders Borg. Typ. Eller Reinfeldt. Det är inte han är ju smyghöger. Ja, lite va? Eller? Mm. Vad är det som är höger med det? Jag anar någon det här, jag menar jag är... anar någon sån här framgångsideologi här. Att den här liksom, darwinismen. Varje man är sin egen lyckas smed om man inte lyckas. Då är det jo, men det är ju helt sant. Mm. Det är ju helt sant. Mm. Det finns inga liksom, möjligen förutsättningar då som gör att vissa kanske inte lyckas. Och det kan finnas en poäng i att ha något slags skyddssystem för dem. Det är klart att alla har olika utgångspunkter. Alla har olika förutsättningar.
målsättningar. Alla olika. Detta är håll käften. Nu är och vi som pratar. Ungefär 15 minuter på er. Vi pratar hur länge vi vill. Alla dessa diskussioner. De tar oss från mina döda händer. Tar de från den här jävla boden. Så fint. Men gamla Henk och Linn och censurera vår yttrandefrihet. Ja. Fuck you, Henrik. Nej, men det är så här. Alltså... vi lever i ett av världens bästa länder. Land of the free, home of the brave. Precis, fast nej, med den menar jag. Förlåt. Det var en reflex. Nej, men det är så här, om du misslyckas i Sverige, då är du efterbliven. Det är så det är. Men... Du tycker det alltså? Ja, ja 100%, 100%. Den som är arbetslös, det kan du säga kategoriskt då in i kameran, den är efterbliven. Om du är född och uppvuxen i Sverige och du har haft alla möjligheter som en född och uppvuxen person i Sverige har haft. Du har gått till skolan, du har fått mat i skolan, du har kunnat efter att du har gått ut kostnadsfritt grundskolan kunnat gå i kostnadsfritt gymnasium med den inriktning du själv har valt. Om du efter det inte har till exempel valt att gå en kostnadsfri CSN-berättigad yrkesutbildning eller en kostnadsfri CSN-berättigad högskoleutbildning och därigenom misslyckats med livet, då är du efterbliven! Vi har ingen nytta av dig! Mal ner dig själv redan idag! Du är sämst! Sämst! Fan, jag väntade, jag har alltid hatat att gå i skolan. Jag tyckte att det var det värsta som fanns. Mm. Jag blev utkastad i ettan i lågstadiet från den skola jag gick i. För att jag vägrade anpassa mig. Mm. Blev utkastad, började i en annan skola, det var okej. Okay. Hoppade av gymnasiet 2 gånger, det var det värsta jag varit med om. Det var så jävla dumma människor, alla var apor. När jag var 30 så kände jag så här, nu måste jag ta tag i mitt liv och göra någonting. Skrev ett så här bra personligt brev till en yrkeshögskola. De tog in mig på 25-24. Jag kom in, gick utbildningen. Här sitter jag idag. En vinnare. Men du har... Egenföretagare, entreprenör, rullar i pengar. Du är så jävla om du inte du är hemmablind. Ja, för du har hamnat i en situation då du trots liksom alla de här tårvisande... Trots mina egna fel. Ja, men precis, det här är ju bara på grund av mig trots själv. Trots det så rullar pengarna in nu och det är fantastiskt och allting. Men det finns ju andra människor som har hamnat i andra situationer av olika skäl. Du kan liksom... Som vad? Ja, men att du liksom, du börjar plugga någonting som kanske inte leder till något jobb, men du har förbrukat allt CSN och så jobbar du med någonting annat. Du har förbrukat allt CSN. Du har sen, pluggat du... någonting som inte leder till ett jobb, du har förbrukat allt CSN. Det är 12 terminer. Ja, men, oj, men alltså, om du har pluggat 12 terminer och du inte kan få ett jobb, fuck you. En annan situation är att du liksom tidigt får barn, du börjar jobba liksom på bruket, du har en rätt schysst tillvaro, bruket läggs ner. Det och finns preventivmedel. Det finns preventivmedel. För då inte... har du liksom inte tid. Men du kan bara plugga då också. Det är inte ett problem. Det kan man göra, men det är ju en ganska jobbig situation. Ja, det är en jobbig situation. Men vänta, Axel. Men vad är jobbigast? Men Axel. Är det... Eller, du kanske vill vara hemma och ta hand om liksom, dina gamla sjuka föräldrar som bor i storleken. Men tänk om du hade blivit folkmördad i Rwanda 94 istället. Men Axel. Alltså, jag ser inte, det är ju det handlar om. Ja, men, det är ju det vi jämför med. Fast nu relativiserar du det. Det måste man inte göra. Ja, men det är ju det. Alltså vi lever men, i världens rikaste land där men, vi har alla jävla möjligheter. Absolut. Fucking do something. Sluta grina, sluta skylla ifrån dig. Ta itu med livet. Jo, fast å andra sidan så sitter ju du och blir upprörd över saker som någon som fick sin familj folkmördare i Rwanda kanske inte skulle bli arg över. Du måste ju förstå att du kan liksom inte relativisera med situationen i andra länder. Finns det också saker som psykisk ohälsa som leder till att man blir totalt passiviserad liksom. Ja, det skulle komma till. Men jag pratar om folk som är vanliga som inte har någon typ av. Men jag tror psykisk ohälsa är vanligt. Alltså du hamnar i en ond cirkel. Psykisk ohälsa är vanligt, men jag tror inte att psykisk ohälsa är så vanligt att alla som inte gör något av sitt liv kan skylla på psykisk ohälsa. Nej, alltså Jag ser så här, jag tror inte att det finns något tvivel om att det finns en jävla massa människor som
bara tycker att någon annan ska ta hand om deras problem. Du har uppenbarligen haft problem, du har tagit tag i dem och du har liksom kommit förbi dem. Bra, bra för dig. Frågan är väl mer så här, kan man ställa de kraven på alla för att du har gjort det? Absolut. Då måste du alltså tycka att de svårigheter du har gått förbi är svårare än andras. Det är de inte. Jag... Alltså, så här, det jag egentligen eftersöker, det är någon typ av ödmjukhet inför att det finns situationer som kanske... Jag kan berätta precis vilka svårigheter jag har genomgått i mitt liv. Men det behöver du inte. Nej, men du behöver inte. Du behöver inte. Men jag vet att du vill prata om dig själv, men du behöver inte göra det. Det är att du vill prata om dig själv, om vi ska vara helt ärliga. Oj. Vi kan ha ett så här Dr. Phil-samtal någon gång. Om våra tittare vill se det, ska vi ha ett Dr. Phil-samtal. Nu har du fått prata jättemycket. Mm. Ja. Det som men, är... Kan vi inte låta Nyhandlik prata då? Jo, det var det jag tänkte. Men det som är problemet är att du inte liksom tar into account att dina svårigheter är ganska unika. Nej, men det är också så här... Och det finns svårigheter som är annorlunda. Det handlar inte om att gradera svårigheter i livet. Det handlar om att man... Det handlar verkligen om det. Det handlar verkligen om att gradera. Nej, men det gör det ju inte. Alltså, för människor kan överkomma de allra mest enorma hinder. Medan andra människor inte kan överkomma någonting. För att du... Alltså, mycket handlar ju om slump också. Vilka situationer du hamnar i. Vilken annons från en yrkeshögskola som du ser. Liksom, eller... Också bara vilka personliga egenskaper man har tilldelats i livets lotteri. Att du har den där drivkraften när, trots att du mår dåligt och är deprimerad och är arbetslös. Liksom. Att fortfarande skicka in den där ansökan. Vissa har ju inte det. De flesta är ju inte deprimerade. De flesta är inte det, men vissa är det. Ja, vissa är det. Men jag pratar inte om folk som är... Jag pratar inte om folk som har olika typer av diagnoser. Jag pratar inte om folk som är deprimerade. Jag pratar om helt vanliga människor. Men, som bara inte har någon typ av styrkraft. Men hur många helt vanliga människor finns? Alltså, om du ska jag ta tror, den här grejen. Jag tror att det finns absolut fler. Ja, men ta mig då. Jag har skitdålig ekonomi. Mm. Men du har ju diagnoser. Jag har diagnoser, absolut. Mm. Men så här, jag har skitdålig ekonomi. Jag har en typ IQ på 134. Har du verkligen? Jag på övervakat test. Nej, ja. Jag vet inte. Jo. Det stämmer. Jo, jag ligger precis under gränsen på övervakande psykologtest. Jag har ändå svårt att betala liksom betala mina räkningar varje månad. Jo, men det är helt... Alltså, intelligenstester. Min enda erfarenhet av intelligenstester det är... Jag gjorde mönstring. Handlar det om dig nu igen, Axel? Nej, men vi kan prata om det. Ja, tack. Det jag vill komma till är så här... Det har liksom inte mer förmåga att göra. Det finns fler variabler. Det finns jättemånga variabler. Men det jag pratar om det är att de flesta människorna i det här landet... Kan göra rätt för sig. För det är det du vill säga. Jo, nej, för... det är inte att de kan göra... Jo, de kan göra rätt för sig. Men det handlar om... De allra flesta människorna i det här landet... De är uppvuxna i ett av de rikaste länderna i världen. Men det är relativism. Det spelar ingen roll. Kan vara relativism, men det spelar ingen roll. För att poängen är densamma. Det är människor som är uppvuxna i ett av de rikaste länderna i världen. Där du har så otroligt mycket möjligheter. Hade du sagt... Du kan göra i princip vad du vill. Hade du kunnat liksom relatera till det innan du, när du var 25 liksom, och jobbade på ett internetcafé och kände att du inte visste vad du skulle göra med ditt liv? Hade du kunnat relatera till någon som kom och sa så här: du har så många möjligheter? Ja, jag visste det redan då. Absolut. Hatade du inte 100%. Folk som sa det? Det var ingen som sa det till mig då, men jag visste det då. Och ändå så gick du en massa år utan att göra någonting. Absolut. Av det. Varför då? Just när jag var 25 så berodde det för att... från början så var det... Jag gick i gymnasiet. Det var det värsta jag varit med om. Folk var helt efterblivna. Mm. Och bara så snackade en massa nonsens. Och jag kände att ingenting av det här kommer vara till glädje för mig. Så då hoppade jag av. Mm. Sen började jag jobba. Ja...
Och det är också så här, det är det som är fördelen med ett land som Sverige. Jag måste tänka stänga av. För jag kunde ramla runt mellan olika typer av jobb. Ingenting spelade särskilt stor roll. Så fort jag fick ett jobb så tjänade jag tillräckligt mycket pengar för att försörja mig själv. Vi hade ju en kvart på oss att runda av för en stund sedan. Så det kanske... Nu kommer Henrik. Är det dags att runda av? Är det det? Hur går det för er? Jag tror det. Jo, men... Det är inte så att de har stängt av oss redan. Nej, bra. Absolut inte. Neon. Varför då? Jo, men alltså det är liksom... Då avslutar vi den här historien. Nej, men ingenting jag gjorde spelade någon roll. Jag tar den här micken som är... Nu vill Henrik ha allt utrymme. Nej, som sagt, du förstår... Jag vill inte alls ha något utrymme. Nej. Utan jag bara tänker på, hur ska ni avrunda? Vi kommer inte det, för att nu är vi inne på så här... Nu är vi inne på Axels livshistoria. Vi kommer aldrig avrunda det här. Vi behöver ha ett... Vi behöver ha ett avsnitt där jag doktor fillar Axel. Men och bara kan inte det bli en kliff här nu till nästa gång? Det här är lite Rånäs. Ja, men ska jag berätta det här eller? Vad är poängen med det du håller på att berätta? Nej, men jag kommer till det här nu. Så här, när jag var typ... vad fan var jag? 25? 1935, när jag var i... 1832. Nej, din jävla fylleapa! Sätt i den där på en gång. Jag blir galen. Ja, men, ta tillbaka det. Henrik kom och drog ur våran bild. Eller vårat ljus. Fyllkärring. Kan vi se, så här. Kan så här du berätta det här off camera för oss sen? Ja, men runda av. Ja, kan du runda av det lite snyggt? Tack alla. Nej, men jag tänker berätta det här nu. Nu har ni dragit in mig här. Sen ska Martin vara med här också. Ja, du måste faktiskt gå in här. Det finns en öl kvar. Vi har en påse här. Ja. Vi tänkte bjuda er, alltså vi jobbar ju så bra så vi blir fina nu. Så där har vi en sån där. I alla fall. Det finns mer kvar. Eftersom jag växte upp i världens rikaste land. Det är amerikanska till dig. Nej, för fan. That's racist. That's racist. Men eftersom jag växte upp i världens rikaste land, då kunde jag hoppa av gymnasiet. Jag kunde bara ta vilket jobb som helst. Och det fanns jobb. För det är så det är i världens rikaste land. Man bara jobbar och så håller man på. Det som var vändpunkten för mig... Sista. Det är så mycket pladder här. Fy fan, mycket idioter alltså. Det är bra för mig, jag har tack. Vi gör så här. Ja, men du ska stå kvar där för du ska vara med snart. Ja. Men det som var vändpunkten för mig, det var... Fick jag en smal öl för? Det är inget smal, det är liksom... Det är ju bright, hälften av kalorier. Henrik, håll käften! Henrik, du är lite tjock. Nu kör vi. Så. Du ska ha en light öl. Han har blivit kallad tjock, då måste du få bli kallad tjock. Men det som var vändpunkten för mig, det var... Jag kommer ut sen. Det var nog framförallt när min morsa begick självmord. Tills det blev... Du ville ju bara droppa den där för att du skulle berätta om dina svårigheter. Nej, men det var en svårighet på sätt och vis. Men det gjorde att jag hade en period av depression. När jag mest spelade dataspel. Men det är ju ganska rimligt att vara deprimerad. Jo, men låt mig berätta om hur det är när en av ens föräldrar begår självmord i världens rikaste land. Då mådde jag dåligt. Jag spelade dataspel, jag drack öl och sen varje gång jag drack öl så kände jag så här: nu håller jag på att bli så jävla arg på den här människan att jag kommer slå sönder dem snart. Men det är hem. Lite som nu. Ja, men det är ungefär samma sak. Och sen spelade jag spel och sen så jobbade jag på ett internetcafé och det var the worst. Och av olika anledningar så slutade jag jobba där och sen så fick jag försörjningsstöd i 3 månader. Jag har bloggat om det. Riktatansikte.blogspot.com. Axel. Om de här jävla fittorna. Poängen, på stadsdelsnämnden. Axel. Men när jag kommer till den. Ja. Ja. Den är ganska nära, va? Den är otroligt nära. Ja, bra. Det enda som krävs är att... Tyst.
Men då fick jag försörjningsstöd i 3 månader. Sen började jag plugga. Då gick jag en 2-årig yrkesutbildning. Jag lyssnar. Det för jag var på data. Det är jätteintressant. Sen dess så har det bara varit spikrakt uppåt. Ja. Och jag känner så här, om... Jag blir upprörd när jag ser folk grina om hur jobbigt allting är i Sverige. För att det är en så här... De flesta som grinar, de är inte svartskallar. Deras föräldrar har inte tagit livet. Nej, men det är så här... jag tror första gången någon kallar mig negerjävel, då är jag 5 år gammal. Och det är liksom, nu är jag 40 snart. Ni har inte behövt ta det. De flesta har inte haft en förälder som har tagit livet av sig. De flesta har inte hatats att gå i skolan så mycket att de hoppat av gymnasiet. De flesta klarar av det, det är inga problem. Men ändå grinar folk så jävla mycket. Hela jävla tiden. Fan, ta er samman. Gå en yrkesutbildning. Ja, om du behöver flytta till en annan ort eller går den på distans. Det finns hur mycket... Jag kollade häromdagen. Distansutbildningen, den typen av IT jag jobbar med, den typen av människor som jag, om jag var i position Axel, att göra det, att anställa. Axel. Om de hade gått den, då skulle jag anställa direkt. Axel. Men folk grinar så jävla mycket. Ta er samman och skaffa ett jobb. Bra.